Välkomna till dagens konferens. Barns rätt att komma till tals. Mitt namn är Elisabeth Dahlin och jag är barnombudsman. Och vi är ju såklart fantastiskt glada över det stora intresset för den här konferensen. Vi är faktiskt över 900 människor som deltar idag. Det är stort och det är viktigt. Den här konferensen den arrangeras gemensamt av länsstyrelserna och barnombudsmannen. Och det är inom ramen för det gemensamma regeringsuppdrag som vi har när det gäller att utveckla tillämpningen av barnkonventionen som lag. För det är ju viktigt, snart har barnkonventionen varit lag i 2 år. Men hur ska vi göra? Hur ser vi att den blir verklighet för alla barn? Under den här förmiddagen så kommer vi att få ta del av flera olika föreläsningar och samtal. Och ni i publiken, ni kommer ju också att kunna vara med och ställa frågor och göra inspel med hjälp av Mentimeter. Vi har också teckenspråkstolkar som är med oss idag så att alla kan vara med och lyssna och delta. Dagens tema handlar ju om ett av de ämnen som vi oftast får frågor om. Hur ska vi göra för att göra barn delaktiga? Hur ska barn kunna få inflytande i frågor som berör dem? Artikel 12 i barnkonventionen slår ju fast barnets rätt att fritt uttrycka sina åsikter. Eller att avstå om barnet önskar det i alla frågor som rör barnet. Och den här rätten den innebär en tydlig juridisk skyldighet för staten att erkänna den här rättigheten för barn och säkerställa att den genomförs genom att lyssna på barnets åsikter och tillmäta dem betydelse. Och vilka är då ansvariga för att följa barnkonventionen? Ja, det är ju staten som har skrivit under barnkonventionen och den är svensk lag. Men i en svensk kontext så innebär då ansvaret att följa staten och alla de som staten har valt att delegera till. I Sverige innebär det alla myndigheter, det innebär regioner och kommuner och de som de i sin tur har delegerat till. Till exempel alla friskolor och privata vårdgivare. Och det här är viktigt när vi pratar om ansvaret. Vilka är det som måste följa? Det är i princip alla som i någon form jobbar offentligt. Barnets rätt att komma till tals gäller också alla barn. Oavsett ålder, bakgrund eller vilka föräldrarna råkar vara. Och det gäller både enskilda barn och det gäller barn som grupp. Och av rättigheterna så framgår det att det inte räcker med att bara lyssna på barnet. När barnet är i stånd att bilda sig en egen uppfattning så måste barnets åsikter också noga beaktas. Och genom att barnet kommer till tal så ökar ju också möjligheten att förstå barnets upplevelser. Vilka uppfattningar har barnet? Vilka önskemål finns det och vilka behov har barnet? Så det finns alltså en stark relation mellan barnets delaktighet och en bedömning av barnets bästa. När vi pratar med barn och lyssnar på barn så är det också viktigt att det är relevant för barnet eller barnen att förklara varför frågar vi er om det här. Och att barnet förstår att man faktiskt kan vara med och påverka en sak. Och det är också viktigt att sen återkoppla till barnet. Då först blir det hållbart. Jag som vuxen skulle inte tycka att det kändes särskilt bra om folk frågar min åsikt gång på gång. Och så förstår jag inte vad hände med allt det jag sa den tid jag lade ner. Och det räcker inte heller att vi säger att vi pratar med barn. Det här behöver vi dokumentera. Vad tyckte barnet eller barnen? Vilken vikt la vi till det innan vi fattade ett beslut? Och om det inte blev som barnen önskade att vi faktiskt återkopplade det till barnet. Och för att det här ska bli verklighet så måste det här ner i kapillärerna i all verksamhet. Vi måste dokumentera oavsett vilken typ av beslut vi tar. Och här är det viktigt att huvudmännen tar sitt ansvar och ser till att det finns tid och resurser att lyssna till barn. Sen finns det många olika sätt att göra det här på. Och det finns inte bara en modell. Och här behöver man ju fundera då på och reflektera vilka barn är det vi behöver lyssna till. Kanske inte de som är de mest högljudda. Det kanske finns grupper som inte alls kommer till tals. Och varför vill vi prata med barnen? Och det här ser ju väldigt olika ut i olika verksamheter. Men det är viktigt att diskutera det här innan vi möter barn. Men det är ju också så här att
vi kan lära oss väldigt mycket utav samtalen med barn. Vi kan få helt andra perspektiv i mycket av det vi gör, saker som vi annars kanske inte hade upptäckt. För att utan att lyssna på och prata med dem som faktiskt berörs av olika beslut eller någon annan åtgärd, så är det ju faktiskt omöjligt att säkerställa att besluten så långt som möjligt är till deras bästa och att eventuella negativa konsekvenser minimeras. Det här har blivit väldigt tydligt, inte minst under pandemin. Vi har mött barn över hela landet som har varit väldigt frustrerade över att olika beslut har tagits. Barn som på alla sätt har velat hjälpa till att stoppa pandemin, men som har upplevt att de inte har fått information, det inte har diskuterats och förklarats för barnen och barnen inte har fått ett inflytande. Och det här har varit en viktig läxa för många av oss som jobbar med barn. Vill vi få en följsamhet, vill vi att barn ska kunna delta fullt ut, då måste vi hitta sätt att informera, att lyssna till barn, att återkoppla till barn och faktiskt se att barn ofta har väldigt, väldigt bra lösningar och är konstruktiva. Och med det så vill jag önska alla en riktigt bra konferensdag. Jag tror den kommer att bli väldigt spännande. Och jag överlämnar till dagens moderator, välkommen folkrättsjuristen Hanna Gerdes. Tack så jättemycket Elisabeth och tack för introduktionen. Jag tänkte faktiskt börja med att ställa en fråga till dig direkt. Du har ju redan varit inne på det här, men folkrättsligt så är det ju jättetydligt att i stånd att bilda sin egen åsikt. Det är ju inte en begränsning, det är en skyldighet för stater. Så det är alltså inte barnets ansvar att bevisa den här förmågan. Och kommittén har ju betonat väldigt tydligt att artikel 12 ställer inte upp någon angiven åldersgräns. Man ska till och med avstå från att sätta sådana här åldersgränser, både i lagstiftning och i praxis. Men det här görs ju hela tiden. Alltså vi ser ju det både i domstolar och vi ser att grupper av barn kategoriseras just utifrån ålder hela tiden, snarare än att ses just som individer. Så jag tänkte, jag menar, du som har jobbat med det här så länge, hur ska vi tänka? Hur kommer vi åt där? Hur får vi till en förändring? Ja, men det är väldigt intressant att du säger domstolarna till exempel med 12 års ålder. Det finns ingenting sånt. Det har blivit en praxis som har utvecklats. Och jag tror att mycket av det här kommer från en vilja att skydda barn. Men tittar vi då på det här med ålder och mognad, hur vi ska tänka, så är det inte den bedömningen ska göras innan vi pratar med barnen. Den kan göras efteråt. För att även små barn kan ha väldigt starka åsikter och ha rätt till tals. För det finns inga åldersgränser på det sättet. Så att prata med barnen först, sen kan en ålders- och mognadsbedömning göras. Och det finns ju bra material. Socialstyrelsen har ju till exempel tagit fram en vägledning som jag antar att många av er redan har sett. Där det däremot kan finnas en åldersbedömning, det är att det kan finnas vissa beslut om olika insatser där barnet är gammalt nog att måste godkänna. Men det är viktigt. Tänk på de små barnen. Åldersbedömningar och mognadsbedömningar ska göras efter vi har lyssnat på barnen. Så se till varje enskild individ helt enkelt också. Varje enskilt barn. Det finns inga klara åldersgränser. Jag tänkte fråga en sak. Ser du någon skillnad på hur skyldighetsbärare, alltså det vill säga det offentliga Sverige, förhåller sig till artikel 12 idag jämfört med till exempel för 20 år sedan? Absolut. Och det finns en vilja, en kunskap och en ambition att faktiskt kunna lyssna till barn. Vi får ju frågor om det hela tiden. Det är någonting som vi hör från många kommuner och regioner och myndigheter. Och det handlar ju inte om huruvida man ska lyssna till barn, utan hur. Och bara det faktum att vi är så många här idag visar väl på det stora intresset. Så att jag tror vi har gått från att det vore bra att lyssna till barn till att vi vill verkligen lyssna till barn och vi vill veta hur gör vi det här på bästa sättet, och det är positivt. Jag tänker att idag ska vi ägna oss att ta reda på det, i alla fall lära oss lite mer. Vi har ju med oss många kloka personer under dagen som kommer dela olika erfarenheter och insikter. Och jag vill tacka dig jättemycket för att vi får vara med här idag och för att vi inleder den här dagen. Tack så mycket, tack, och lycka till under dagen. Ja, tack. Ja, Elisabeth har ju redan presenterat mig kort och hälsat alla er officiellt varmt välkomna. Men om det är någon som precis har loggat in, så är mitt namn alltså Hanna Gerdes. Jag är folkrättsjurist och folkbildare, och idag så har jag förmånen att vara dagens moderator. Dagens konferens har titeln Barns rätt att komma till tals. Och det är ett samarrangemang mellan länsstyrelserna i Sverige och Barnombudsmannen.
Tanken med den här förmiddagen är att ge ökad praktisk och teoretisk kunskap om hur vi kan förverkliga artikel 12 och respektera, skydda och säkerställa att uppfylla artikel 12 om barnets rätt att komma till tals. Och under dagen så kommer ni få lyssna på hur man kan använda sig av både kvantitativa och kvalitativa metoder för att implementera artikel 12. Ni kommer få ta del av juridiska aspekter och ni kommer också få ta del av flera konkreta exempel på hur man arbetar i praktiken. Som Elisabeth nämnde så är ni drygt 900 anmälda idag. Och vi hoppas ju under den här förmiddagen att också få ta del av era erfarenheter. Och för att göra det så kommer vi använda oss på olika sätt av Mentimeter. Och vi tänkte börja med att pröva det redan nu. Så vi tänkte börja med att lägga upp den första mentibilden här. Som ni ser nu hoppas jag framför er. Jag tänkte då berätta hur ni ska gå tillväga annars. Ni går in på www.menti.com. Ska vi se om vi får upp den här bilden igen. www.menti.com. Och då ska ni skriva upp en kod. Jag skulle behöva få Menti-bilden i bild så att jag kan läsa upp koden. Ska vi se om den kommer upp här strax igen. Ska vi se om den kommer. Där, tack så mycket. Så vi låter den ligga på. Så www.menti.com och vi använder koden 9370-4487. Så 9370-4487. Och det ni kan göra är att ni kan antingen gå in i en separat browser och skriva in www.menti.com eller så kan ni ta upp er telefon och skriva in www.menti.com. Och då kommer ni få en fråga och den första frågan är vilken sektor ni kommer ifrån som deltar i den här konferensen. Och alldeles strax kanske vi kommer se den här bilden igen och då kommer vi kunna se lite vad ni har svarat. Så nu inväntar vi lite av era svar. Och frågan är alltså, jag som deltar i webbkonferensen kommer från. Och då kan ni ha lite olika svar. Det är kommun. Nu försvinner den så jag kommer inte kunna läsa upp den tyvärr. Så vi inväntar tills den kommer tillbaka. Jag tror de håller på att försöka lägga upp själva Mentin där borta. Det sköts från ett annat rum än där jag befinner mig nämligen. Så att jag sitter här och inväntar tills jag ser den. Jag hoppas ni i alla fall kan ta del av den. Och frågan är alltså vilken sektor ni kommer ifrån. Och så kommer det finnas lite olika alternativ. Bland annat kommun, myndighet, privat sektor. Och några alternativ till. Ska vi se strax om vi ser den. Nu ser vi den igen. Ska vi se om ni kan komma in, för jag ser inga svar. Så vi får se om ni kan komma in, om ni kan ta del av den. Ni går alltså in på www.menti.com 9370-4487. Och frågan är, jag som deltar i webbkonferensen kommer från. Och då är det alltså kommun och region, myndighet, eller regeringskansliet, civilsamhällesorganisation, privat sektor och övrigt. Och nu börjar det ticka in lite svar här. Ja, det tickade in på en enda gång. Ni var 264 som svarade på en gång. Sådär, whoops. Ja, men det var ju härligt. Ni verkar vara väldigt många från kommun och region som deltar. En hel del från myndigheter. Några från det som här i frågan klassas som övrigt. En hel del från civilsamhällesorganisationer. Och en liten andel också från privat sektor. Jag tänker att vi hoppar vidare direkt till nästa fråga. Vi har fler frågor som vi vill ställa till er. Det tickar på lite. Så, tack. Och nästa fråga, och det är precis på samma ställe. Det är fortfarande www.menti.com och det är samma kod 9370-4487. 9370-4487. Det är, vad är viktigast för att kunna förverkliga artikel 12 och barnets rätt i delaktighet enligt din erfarenhet? För jag tänker, ni är 900 personer som deltar här idag. Väldigt många av er arbetar säkert med de här frågorna dagligen och ni har otroligt mycket erfarenhet så vi skulle gärna vilja ta del av den. Så ni får gärna skriva in vad tycker du är allra viktigast för att kunna förverkliga artikel 12 och barnets rätt till delaktighet enligt just din erfarenhet. Och det börjar ticka in lite svar här. Ni är många som skriver såklart kunskap, tid, vilja, att vuxna blir lite ödmjuka, respekt för barnet, att på riktigt lyssna. Lyhördhet. Det är många viktiga ord som träder fram här. Engagemang. Kunskap är det som står ut allra mest. Men sen är det tid och att lyssna och att vara nyfiken. Nu ska vi säga, det tickar in massor med svar. Så jag låter det ligga på en liten stund till. Ni är ju många som deltar så vi vill ju gärna låta
så många som möjligt får chans att svara här också. Det är återigen, om det är någon som precis har loggat in eller har svårt att hitta koden, så är det 9370 4487. Så www.menti.com 9370 4487. Och det tickar in, 350, 360. Det är många som svarar. Och det jag skulle vilja säga redan nu är att den här konferensen spelas in, så det kommer finnas möjlighet att ta del av den i efterhand, och då kommer ni också kunna ta del av inte bara alla kloka gäster och föreläsare, utan också av alla erfarenheter och input som ni själva delar med er av. Så, tack så jättemycket. Jag tror att vi kan ta ner den nu. Jag skulle behöva någon att prata med. Någon som lyssnar och ger stöttning utan att det blir för stort. Jag vill ha en chatt som man kan kontakta många dagar, många timmar om det behövs. Det finns chattar, men de här öppettiderna, de funkar inte för mig. Jag skulle behöva lärare som lyssnade på riktigt. Jag skulle vilja att jag slapp redovisa framför hela klassen. När allting är jobbigt, till exempel efter en breakup eller om någon i närheten dör, eller om det bara är tungt, så behöver man faktiskt få en vilodag. Det borde räknas som sjukdagar för vuxna, och skolan borde ge en chans att ta igen. Ja, vad behövs för en bättre dag? Det frågade Tom Berlings Foundation i slutet av förra året, barn och unga i Sverige. Och svaren, de strömmade in. Resultatet blev en bok på över 1000 sidor med tankar, funderingar och önskemål från barn och unga. Och den röda tråden var tydlig. Önskemålet om en vuxenvärld som finns, som ser, som lyssnar. Önskan om att få komma till tals. Och påminnelsen om att artikel 12 är en rättighet och inte en skyldighet. Citaten jag precis läste är några få av dessa. Så hur gör vi då? Hur säkerställer vi att delaktighet blir mer än ord på papper? Om det kommer vi snart få höra några tankar och funderingar från Frida Kalander, som är ordförande för Riksorganisationen Unga med synnedsättning. Så jag skulle vilja varmt välkomna Frida. Ska vi se om vi har med oss henne? Hon är med på länk idag. Ska vi se här. Hej Frida, är du här? Frida är inte här än. Vi avvaktar lite. Frida är inte här. Då tänker jag att vi istället hoppar vidare till nästa gäst. Och då tänker jag att vi kanske skulle passa på att hämta in honom. Och det är Jonas. En person som har väldigt lång erfarenhet av kvalitativa och kvantitativa metoder för att implementera artikel 12 är Jonas Karlsson från ECPAT. Och han är med oss här idag för att dela lite av sina erfarenheter. Under hela den här delen så kommer ni kunna ställa frågor till Jonas, och det gör ni via Menti. Så det ni kommer göra där är att ni kommer gå in på www.menti.com, och det är precis på samma sätt som ni gjorde sist. Det kommer alldeles strax också komma upp en liten text här med själva numret ni behöver skriva in för att kunna ställa frågor till Jonas. Det kom nu. Så ni kan ställa frågor, och det är 9370 4487. 9370 4487. Och då kommer ni kunna ställa frågor till Jonas under hela hans pass. Så jag skulle vilja välkomna dig upp, Jonas. Varmt välkommen. Kul att ha dig här. Tack. Lämnar över till dig. Ja. Nu blev det lite... Jag kan ju börja med att presentera mig själv här. Jag jobbar nu som utredare på ECPAT, men har under ganska många år arbetat med enkäter, de kvantitativa metoden för barn, men ofta i gränssnittet till det kvalitativa. Före jag började med det så jobbade jag på universitetet också med enkätdesign, men då för vuxna. Och vi ska se om den här
fungerar. Jag var nämligen lovad att den här skulle finnas på plats när jag började. Men jag tror jag fick igång här min presentation. Och det jag kommer att göra här är då att diskutera lite om en snabb genomgång av både kvantitativa och kvalitativa metoder, vad man använder dem till. Lite hur de går in tillsammans med artikel 12 och barnets rätt att bli hörd. Och sen lite mer praktiska frågor. Vilken metod bör jag använda och hur planerar och genomför man en undersökning? Och i slutet tala om mixed methods och det jag nu har börjat kalla hybridmetoder. Som är, kan vi få de här att närma sig varandra? Och det är vad jag har sysslat med de sista åren. Att fundera på hur går det egentligen. Och bara för att ta sånt här lite tråkigt metod. Snack om hur det egentligen... vad som skiljer kvalitativa och kvantitativa metoder åt. Och att förstå att det här är liksom inte heller någonting som man får slarva med. Det här är väldigt ytligt, det finns så att säga. Men vad man brukar säga att kvalitativa metoder svarar på frågan varför någonting sker. Och det gör vi genom att gå in i det subjektiva, det privata hos våra respondenter. Det innebär ofta att vi har ganska få deltagare. Vi får ny kunskap, saker vi faktiskt inte visste förut. Och kan skapa ny teori om vi är intresserade av det. Men den stora problematiken handlar om att datan vi får ut inte är generaliserbar. Och väldigt, väldigt ofta är det ju precis det vi önskar. Att få siffror på hur vanligt det är något. Och för att få svar på det, då måste vi vända oss mot kvantitativ metod som läser det gemensamma, det mätbara. Här har man ofta många respondenter, ibland hundratals, ibland tusentals. Men den datan man får fram kan inte skapa ny kunskap även om folk slarvar med det där ibland. Utan den är hypotesprävande. Alltså vi tror att det ligger till så här. Verkar det stämma om vi frågar barn i det här fallet? Eller så är den bara beskrivande. Alltså hur ser det ut? Så svarar den kvalitativa metoden på varför så svarar den kvantitativa metoden mycket på hur ser det ut. Men fördelen är generaliserbar. Vi får siffror och politiken älskar. Och det gör ju att när man närmar sig den här frågan så använder man ju också väldigt olika metoder. Vad det gäller kvalitativ metod skulle jag säga att de två vanligaste, de två populäraste är fokusgrupper. Talar vi om barnfokusgrupper av barn. Eller intervjuer, enskilda intervjuer. Men det finns en massa andra som är roliga, blir mer använda. Dit räknas till exempel etnografier och designmetodik, alltså man rör sig i det ena fallet ute bland barnen, observerar dem, tar ganska lång tid. Design handlar ju mycket om en blandning av metoder, men mycket workshops i. De kvantitativa metoderna, de som faktiskt innebär ett deltagande av respondenter är ju huvudsakligen och nästan enbart enkäter skulle jag säga. Men det finns väldigt många andra former av kvantitativ data. Vi kan samla in administrativ data, registerdata, allt mer digital data och big data. Och till viss mån metadata. Men det, om man ska lägga någonting på minnet och vad har de för fördelar så är det att kvalitativ metod handlar om att skapa ny kunskap. Fördjupa kunskap man redan har. Och en av de stora fördelarna med den är att rätt utförd skapar den ofta ett engagemang hos deltagaren. Får deltagaren att vilja delta, får deltagaren att öppna upp sig. Nackdelarna är att den tar tid om den ska göras rätt. Och den är därmed också förhållandevis dyr. Och samtidigt har du svårt att utvärdera den. Det kommer nya metoder hela tiden. För hur ska vi tänka på utvärdering av kvalitativ data? Och det här tänker jag är lite av ett historiskt skifte. Går vi tillbaka till förkrigstiden var
det är väldigt vanligt att man utvärderade till exempel den amerikanska depressionen utvärderades via fotografer och antropologer, inte av ekonomer och statistiker. Den kvantitativa, den är då väldigt generaliserbar. Den behöver en tydlig hypotes om man ska förklara ett mönster. Annars blir det man kallar data mining. Då gör man det fel. Då går man tillbaka och försöker förklara mönster man ser utan att egentligen ha en säker hypotes eller en säker kunskap. Men den är billig, blir hela tiden billigare, vilket också får alla tro att man kan göra en enkät, att det är enkelt. Det kan jag säga att det är inte, vilket jag hoppas vi ska komma fram till. Och den går ofta att utvärdera systematiskt. Och ska man tänka lite brett på vad är det jag ska göra och hur ska jag göra det, så har Danska Barnrådet en ganska fint sätt att tänka på metod. Där man på den vertikala axeln här går från det individuella till det kollektiva deltagandet. Och på den horisontella axeln rör sig från att barnet pratar i egen sak. Till exempel en utredning på socialtjänsten eller sån. Eller att de agerar som representant för andra barn. Och de där barnen agerar på egen hand, det är inte primärt min kompetens, då kommer jag inte att prata så mycket, utan jag kommer framförallt att prata om de delarna där barnet är som representant. Och går vi ner på det individuella deltagandet med barnet som representant, då faller vi ofta in i den här tanken om barnet som expert, att barnet har tack vare egna upplevelser, sin specifika situation, faktiska kunskaper som ingen annan har, så då använder vi barnet därför. Går vi upp på det kollektiva deltagandet, då finns ju alla de här enkäterna. Mer eller mindre väl genomförda. Jag har tagit upp här skolbarns hälsovanor är mitt exempel här. Internationell enkät som genomförs vart tredje år tror jag är förhållandevis bra, även om den som alla såna här stora väl finansierade enkäter har det funnits många intressen som har slagits om vilka frågor som ska finnas där, och en del ser ut som de gör. Och något som tyvärr ofta glöms bort, inte minst i kvantitativa undersökningar, är hur ska man förhålla sig till de barn som man nu vill göra delaktiga. Och det allra första är att ge information som är korrekt och som är om syftet och som anpassas till ålder. Alltså barnen ska förstå varför de deltar, de ska få välja fritt om de deltar och varför. Och man ska garantera att deltagandet sker på barnets villkor. Någonting vi i vår hets ofta glömmer, och inte minst skulle jag säga i skolenkäter som trycks på barn utan förklaring och ofta utan någon god information till. Och inte minst, men vi måste skydda barnet. Det gäller kanske framförallt kvalitativa, för de kvantitativa handlar ofta om anonyma barn. Men när vi är kvalitativa, vi har ett barn, vilken information får komma ut ur de samtalen? Hur anonymiserar vi ett senare steg och sånt där? Det kan vara väldigt, skadliga uppgifter som finns där för barnen. Sen respektera barnets åsikter. Självklart kan man tycka om vi undersöker vad barn tycker. Men vi kommer ofta, man sätter ofta på där barn som inte säger rätt saker blir ifrågasatta. Man försöker, men menar du inte så här istället? För man har väldigt starka åsikter om vad barnet ska tycka. Och sen försäkra, om det i alla fall är syftet, din koppling mellan deltagandet och inflytande. Hör vi barn säger att det här ska påverka en beslutsprocess, då måste vi vara säkra på att vi redan innan vi börjar undersökningen vet att det finns en sån länk. Och sen återigen något som ofta är bortglömt, inte alltid möjligt, och det är ju att ge återkoppling till barnen. Någonting av det du ber barnen göra ska komma ut på ett sätt som barnen kan ta till sig, förstå vad användes den här datan till.
Och då får man ju ofta som metodiker frågan om vilken metod ska då användas. Och det beror självklart på frågeställning. Det beror också i viss utsträckning på finansiering och kompetens. Alltså vad kan man faktiskt genomföra på ett bra sätt? Det beror på vilka intressenter som finns inkopplade och vilken data de kommer att acceptera. Och till slut, hur ser kopplingen delaktighet och inflytande ut? Oavsett vilken metod man väljer så finns det fyra steg man alltid ska ta hänsyn till och genomföra på ett gott sätt. Det är planeringen av en undersökning, det är genomförandet, det är analysen och det är utvärderingen av det. Och här skulle jag vara väldigt tydlig med att säga att man måste göra rätt. Annars är det bättre att inte göra det alls, för då ljuger vi för barnen om vi inte lyckas genomföra det. Och i planeringen så handlar det om att först måste vi ta reda på vad vi vet. Jag frågade en gång min dotter vad de hade haft för enkäter på en skola. De hade haft 5 stycken enkäter om mobbning under en termin från olika intressenter. Det är inte att respektera barnen. Där har inte heller de här som har skickat ut enkäten haft koll på den datan som finns, vilka som håller på med någonting annat. Så att var gör... kontrollera så att inte man dubbelarbetar och nedvärderar barnen. Sen urval. Och vad det gäller det kvalitativa så måste vi också ha en spridning i materialet för att det faktiskt ska uppnå vad vi är ute efter. Och då ska vi fundera på, ja, men vilka parametrar. Är det intressant med kön? Är det intressant med socioekonomisk bakgrund? Är det intressant med ålder? För om vi bara går ut och plockar de barn som vi har lätt att få delta, då får vi ofta en väldigt samstämmig bild. Men vi missar också väldigt mycket ute i kanterna. Och en sån sak skulle kunna vara att vill man undersöka till exempel varför en fritidsgård i en kommun inte lockar flickor, så är ju den givna tanken där att ja, men då behöver vi prata med flickor. Kan det finnas ett värde av att prata med pojkar om varför inte flickor är på fritidsgården? Antagligen. Både pojkar som finns på fritidsgården, finns det någonting de förklarar det med? Men också pojkar som inte är på fritidsgården. Är de inte där av samma anledning som inte flickorna är där? Eller är de inte där av andra orsaker? Vi vet inte förrän vi har frågat. Och det kan i sin tur ge kopplingar till annat. I den kvantitativa definiera ram- och urvalsmetod. Annars kommer vi ingenstans. Och sen måste vi också formulera vad vi vill veta. Och det ser också olika ut. I det kvantitativa då handlar det om att skapa en enkät men också operationalisera begreppen. För ofta kan vi inte fråga på ett sätt som är begripligt för barnen annars. I den kvalitativa skapar vi en frågeguide, observationsschema, workshops eller vad det var. Och sen, jätteviktigt, testa att det här verkligen fungerar innan ni börjar. I genomförandet, det vi ofta lägger krutet på, det är ju tydligt mål om deltagande. Vart vill man nå? Hur ska man nå dit? En realistisk tidsram. Det finns väldigt mycket optimism i det här. Och en rimlig resurssättning, framförallt i kvalitativa, behövs det resurser för att kunna göra det här. Och vad det gäller analysen, återigen, realistisk tidsram. Det tar tid att analysera ett material. Rätt kompetens för att analysera det här. Det finns så mycket slarvigt. En av de saker jag har sett är där man har sagt att ja, men vi ser att hemlösa barn, nu är det de familjer som har där barn är hemlösa, de har blivit hemlösa på grund av våld, det har vi sett har gått ner här under tiden från 17-12%. Men samtidigt hade antalet hemlösa barn ökat och antalet som faktiskt var hemlösa på grund av våld i nära relationer var lika stort som den tidigare undersökningen, även om andelen som var det hade gått ner. Vi måste ha kompetensen att kunna skilja på sådana saker. Använd hela materialet. Om du inte använder hela materialet, då har du låtit barnen besvara på för mycket frågor. Det är aldrig bra. Och sen se upp för confirmation bias.
tro inte att du vet vad de kommer att svara. Det gör du oftast inte. Och vuxenperspektivet, vår önskan att barnet ska svara rätt, bekräfta våra fördomar, är ofta väldigt stark. Så sätt upp någon form av skydd för att hamna i den typen av skevheter. En väldigt bra sak är att låta barn själv delta i analysen. Låt barn förklara varför barn svarar på ett visst sätt. Låt inte vuxna svara på varför barn svarar på ett visst sätt. Och sen utvärderingen. Var det här delaktighet på riktigt? Eller blev det någonting annat? Har intressenterna för det här, till exempel kommunledning eller myndigheter, regeringen, tagit del av insikterna? Har det agerats på de här insikterna? Alltså fanns det en koppling till, till inflytande? Har åtgärderna haft effekt om det har vidtagits åtgärder? Och slutligen, har barnen faktiskt haft inflytande över åtgärderna på riktigt, eller var det här planerat ändå och vi behövde bara barnens röster och säga att det här vore något vi borde göra? Metoder för det här finns ju. Sen har vi ju det som kallas mixed methods. Och där säger man i princip att ja, men vi behöver både veta hur det ser ut och varför det ser ut som det gör. Och då kan man... Oftast när man gör mixmetod så är det en kvalitativ metod som följer på en kvantitativ undersökning eller vice versa. Alltså, vi tar reda på, så här ser det ut. Barnen trivs inte med skolan. Barnen får ett dåligt bemötande av socialtjänsten. Barnen kommer inte till tals. Det kan vi göra med en kvantitativ undersökning. Vi kan hitta de smärtpunkterna. Vi kan ta det vidare till den kvalitativa metoden där vi går ut och pratar med barn. Vi använder deras expertis för att säga, varför trivs ni inte? Varför får ni inte komma till tals? Och så vidare. Och då kommer vi få upp en hel ny, och så kommer vi upptäcka att här fanns en massa saker vi också behöver ta reda på. Att hur ser det ut då? Med, blir man inte kallad? Eller för att man bor... blir vissa barn inte kallade för att prata med socialtjänsten, blir de, eller är det så att de blir kallade men de tycker inte att vi pratar om de, man pratar om rätt saker, får man inte rätt information, ja, då kan vi gå ut igen och göra en kvantitativ undersökning, och på det sättet använder vi de här metoderna som följer varandra, att det är sekventiellt, men det kräver att vi har en ganska lång tidshorisont för att kunna göra det, för vi fortsätter undersöka, vi låter dem berika, vi ger ny kunskap, ger möjlighet att hitta en nya saker att utvärdera kvantitativt. Och fördelen är förstås att det här ger en djup och bred kunskap. Sen kommer vi till det jag kallat hybridmetoder, jag vet inte om de kallas det här generellt. Och det skulle jag säga i hög grad kommer ur digitaliseringen som öppnar nya möjligheter. Och tittar vi på vad de här används mest, så är det olika former av techföretag som har gått i förgrunden. Den ger ofta väldigt bra resultat. Du kan få upp stor mängd data, men också data som utgår från det kvalitativa hos samma respondent. Eller även skapar kvalitativ data. Men den är ny. Den känns lite obekväm. En enkät med 20% svarsfrekvens ses ofta som mer generaliserbar än en undersökning med 13 000 barn om de är självrekryterade. Det är i grund och botten fel antagande. Båda kan ha problem med selektion. Men ser vi på dagens enkäter så ser vi också att de har ofta väldigt låg svarsfrekvens. Eller har vi skolundersökningar, det finns en väldig selektion i vilka skolor som deltar. Det här är svårt att veta, vikta upp för. Så att vi måste hitta nya sätt att mäta. I den meningen är enkäten på väg mot sin död som det instrument det en gång var. En nackdel med hybridmetoder är att den behöver flera kompetenser. Den behöver kvantitativ kompetens, den behöver kvalitativ kompetens. Den behöver, och vi måste hitta någonstans där vet vi vad vi säger, förstår vi vad det här datan betyder. Och det kräver delvis ett nytt språk. Och hur det språket kommer att se ut är inte riktigt klart ännu. Det är ganska tydligt i techbranschen. De behöver inte bry sig så mycket. Men när vi ska föra ut det här i offentlig verksamhet och sånt här måste vi uppfinna ett nytt språk kring det.
En av de stora styrkorna är att vi faktiskt kan använda oss av kvalitativ data men kvantitativa visualiseringar. Och det innebär att vi kan se mönster i människors attityder på ett sätt som vi hittills inte har kunnat göra. Det ger också möjligheten till fördjupad delaktighet och kontroll över den egna datan och hur den används. Och det ska jag visa här för de jag tittar på här som föregångare skulle jag säga i de här hybridmetoderna. Det är Danska barnrådet. Där är barnen delaktiga i varje steg av deras undersökningar. De är med och utformar enkäterna på väldigt detaljnivå. Det är det de vill prata om. Det är det de då tycker är viktigt i allt från förskolan till högstadium gör man undersökningar som bygger på att barnen i princip designar sin egen enkät utifrån ett övergripande område. Man genomför de här enkäterna, men analysen drivs också av barn. De vuxna hjälper barnen att kunna analysera barnmaterial, men tar inte. De styr dem inte. Fantastisk metod. Väldigt tidskrävande. Väldigt kompetenskrävande. Det finns ett internationellt företag som jag vet att används ganska mycket ute i svenska kommuner. Cognitive Edge och deras verktyg SenseMaker. Här utgår man ifrån att respondenterna berättar en historia och sen utifrån ett tema och sen kvantifierar den här. Den har gjorts till exempel om könsroller i Rwanda för flickor. Där flickorna får beskriva en historia att här hamnade jag i konflikt med våra traditioner. Och så här hanterade jag sen. Och sen har man en massa parametrar där man utvärderar. Det roliga är att det är bra man får behålla historien, men man behöver inte. Barnet kan ta tillbaka till historien, men vi ser ändå när de får det här temat, vad kommer de att prata om? Och sen kan vi se mönster i det. Och som jag nämnde, techföretagen har gått i spetsen för det här. Inte så många vet att Facebook, eller Meta måste vi väl nu säga, är den största arbetsgivaren för antropologer i världen. Mycket större än de största universiteten. Antagligen större än alla de största universiteten sammanslaget. Och talar vi om personer som säger oh, nej, men kvantitativ data är vad vi förstår världen utifrån. Då kan vi fråga oss varför anställer Meta då de mest flummiga, kvalitativa, långsamma metodikerna som finns. För att de behöver det. För förstår de inte kopplingen mellan vilken mening personer ger en handling och deras beteende så riskerar de att tappa i en sån här snabbrörlig verksamhet. Helt tappa kopplingen till sina användare och därmed också tappa användarandelar. Och det här görs inom alla techföretag. Och som sagt, det är det här jag sysslar med. Hur kan vi föra in de bästa delarna av det här i kopplingen till barn, barns delaktighet och barns inflytande? Och jag tänkte väl sluta där om jag lyckas följa mina instruktioner för att plocka ner där. Du har följt dem alldeles utmärkt. Tack så mycket, Jonas. Det var otroligt lärorikt och intressant att få lyssna på dig. En sak som, eller jag har väldigt många frågor till dig och jag vet att det också har kommit in väldigt många frågor till dig. Men jag har en fundering på en gång och det är att jag jobbar mycket med diskrimineringslagen bland annat utöver barnkonventionen. Och där pratar vi ofta om det här med liksom unconscious bias, alltså just omedvetna preferenser. Så det var extra intressant att höra just hur viktigt det är att vara medveten om det här med confirmation bias som du pratade om. Och du, det här med att involvera barn i analysen, det låter ju som att verkligen kärna lite. Vill du utveckla det lite? Hur kan man göra det? Ja, det vi gör och det Danska barnrådet tidigare har gjort, det jag sysslar med just nu, då bjuder vi in, efter vi har fått in materialet, både det kvantitativt och kvalitativt, så bjuder vi in barn i fokusgrupper för att diskutera att till exempel vi ser att det finns koppling mellan barn, jag jobbar ju på ECPAT, äldre barn och väldigt unga barn
i sexuella sammanhang nu. Hur tänker de yngre barnen, pojkarna, flickorna i det här? Vi har en berättelse, vi har väldigt många kvalitativa historier. Vi går ut till barnen och ber dem resonera. Vi ser att så här många svarar att det här är okej. Varför tror ni att de gör det? Mm. Den här berättelsen har ett barn berättat för oss. Mm. Hur tror de att de upplevde det? Mm. Och sen är det liksom det som är utgångspunkten, inte våra syn på att det här kanske är upprörande, utan hur ser barnen på det? Mm. Och vad är olagligt och lagligt i det? Och förstår de det? Mm. Mm. Så det är verkligen här barn som är experterna och som tolkar informationen i ert arbetsmetod. Och Danska Barnarådet, och du gav ju mycket inspiration där. Och det, vi kommer också kunna ta del sen i efterhand av din presentation, för det var väldigt mycket konkreta, inspirerande metoder man faktiskt kan titta på. Men jag tänkte på en annan grej du sa. Du sa, och det här kan ju också låta lite skrämmande, för du sa så här, det är viktigt att göra rätt, sa du. Mm. Och jag tänker att vi är ju kanske rätt många här som inte kan så mycket om det här med kvantitativa och kvalitativa metoder och statistik. Mm. Hur ska man tänka då? Ska man avstå helt från att försöka arbeta utifrån artikel 12? Vad ska man tänka? Jag tycker man får titta på vad kan man göra, för jag skulle faktiskt säga att om vi gör fel så arbetar vi inte utifrån kapitel 12, men vi gör barnen till symboler, dekor eller någon av de här som hamnar utanför delaktighetsstegen. Man får helt enkelt se till att var kan vi få tag på den här kompetensen? Hur kan jag lära mig? För att saknar vi kompetensen så gör vi inte barn delaktiga. Jag tänker att jag vet att det har kommit in en hel del frågor till dig också under det här passet. Ja. Det är ju superintressant. Så jag tänkte faktiskt vända mig nu till Anneli och till Saga som är med oss här idag. Och som har koll på Menti och de frågorna som kommer in. Så jag tänkte höra mer. Har det kommit in några frågor, Jonas? Jajamän. Det har kommit in flera frågor här. Vet inte om vi syns i... Precis. Vi har fått in flera intressanta frågor. Bland annat så har vi en fråga här som handlar om hur når man målgrupper som ofta annars inte kommer till tals i den här typen av undersökningar? Ja, och det är ju en otroligt bra fråga skulle jag säga. Ibland når vi dem aningen oväntat utan att veta hur vi bar oss åt, och det är ju alltid lite jobbigt. Mm. Jag har varit med om den typen av undersökningar. Annars handlar det ju framför allt i kvalitativ data. Man måste verkligen jobba, man måste utnyttja sitt kontaktnät och komma in i de miljöer. Och det är därför jag sa att det är väldigt viktigt att vi redan på början berättar vad vill vi stratifiera på, vad vill vi hitta för grupper. När det gäller kvantitativ data, jag tror ju att de här hybridmetoderna är lösningen, att vi på något sätt väcker barnens engagemang, och då kanske framförallt engagemanget hos de grupper som annars inte ser det. För att där får vi igång det engagemanget så kommer vi också att få barnen att vilja delta. Då får vi använda lite oväntade mätningar. ECPAT har ju använt WhatsApp för att få tag på det här och fått det till en snackis att delta i våra kvantitativa undersökningar. Även bland normalt sett underrepresenterade barn. I vår senaste enkät har vi uppemot 400 samhällsplacerade barn till exempel. Mm. En grupp som annars är oerhört svår att nå. Mm. Är det några fler frågor som har kommit in kanske? Ja, vi har ett gäng till här. Och en av de frågorna var den ni såg på skärmen alldeles nyss här. Att hur gör vi distinktionen mellan representation och verkligt inflytande för barn? Mm. Bra fråga. Ja, representation kan ju vara verkligt inflytande i vissa fall. Mm. Om de har en röst, om de vet spelreglerna och kan göra det. Vad jag tänker vi ofta gör, och här kan jag ju hänvisa till UNICEFs handbok för delaktighet där jag har skrivit det kapitlet om hur ser vi på det här. Men jag tänker att det handlar om att ha en bra utvärdering. Att hur ser vi att barn faktiskt får inflytande? Hur ser vi att den information de ger omsätts och tas hänsyn till
vid beslutsfattande. För ofta kommer det ju att vi vill höra vad barnen säger, men det kommer för sent in i beslutsprocessen och det ger inte de här stora effekterna vi hoppas på. Jag tror att vi hinner med en snabb kort fråga till. Ja, då har vi... hur tänker du kring skydd för data och deltagarnas integritet i digitala resurser? Just det. Nu när allt är digitalt. Hur ska man tänka, Jonas? Ja, ett sak är ju att faktiskt... Oj, det här är en jättestor fråga. Det här var inte en kort fråga. Du har 30 sekunder. När jag gör själv använder, utgår ifrån digitala, så handlar det ju väldigt mycket om att jag ska inte kunna identifiera de här barnen. Jag ska inte ställa så många frågor och på det sättet så jag har någon möjlighet att zooma in på ett barn utifrån den information jag får in. Det vill jag inte. Just för jag vet inte vad jag skulle göra med det. Det var ungefär mina 30 sekunder, tror jag. Hoppas jag. Men... Tack så jättemycket, Jonas. Då vill jag tacka så mycket att du var med oss här idag. Och som sagt, den här konferensen spelas in. Man kan även lyssna på det här i efterhand om man tänker att man vill gå tillbaka till något av de här kloka råden och även få se din PowerPoint och sådär igen. Med lite tips på vad man kan få inspiration. Och Danska Barnrådet bland annat jobbar på ett sätt som är värt att titta lite på. Tack så mycket, Jonas. Vi är såklart nyfikna också på vad ni använder för metoder idag för att göra barn delaktiga i ert arbete. Så vi skulle gärna vilja be er nu att gå in igen på www.menti.com och där kan ni ställa frågorna via, och då använder ni koden 9370 4487 9370 4487 och så får ni jättegärna skriva in idéer och tips på vad ni använder för metoder idag för att göra barn delaktiga i ert arbete. Jonas har pratat om olika former av kvalitativa och kvantitativa metoder, han har talat om hybrida metoder. Men vad använder ni för metoder idag för att göra barn delaktiga i ert arbete? Och det har redan kommit in massor med svar, säger jag, på kort tid. Vad kul. Samtal står ut väldigt, väldigt starkt här i blått för mig. Jag ser också att ni skriver bildstöd. Och fokusgrupper är det många som verkar använda sig av. Ska vi se här, jag ska gå lite närmare så jag ser också. Ni har olika typer av fysiska möten, handlingsplaner. Ni använder er av aktivt lyssnande och ungdomsfullmäktige. Och mycket mer. Det där, vi ska titta närmare på det här, för många av de här sakerna ni svarar är lite mindre text. Så det är lite svårt för mig att se just nu. Men samtal och barnsamtal, enkäter och fokusgrupper står ut väldigt tydligt. Det är ni flera som har skrivit. Jag skulle nu vilja återkomma till vår gäst som skulle ha varit med för en liten stund sedan och som nu är på plats. Och det är ordförande för Unga med synnedsättning, Riksförbundet, Frida Kalander. Varmt välkommen, vad roligt att ha dig här, Frida. Hej, tack. Hej, jag lämnar över till dig helt enkelt. Det ska bli jätteintressant att få lyssna på dig. Ja, tack. Hörs jag bra, vill jag börja fråga bara. Hörs jättebra. Okej, tack. Ja, men då kör jag. Hej allihopa, mitt namn är Frida Kalander och jag är ordförande för Riksorganisationen Unga med synnedsättning. Jo, förutom min synnedsättning så har jag också en hörselnedsättning. Och det gjorde att jag valde att gå på Riksgymnasiet för döva och hörselskadade i Örebro. Något som jag är väldigt glad att samhället fortfarande erbjuder barn med särskilda behov. Så det vill jag bara tydliggöra, att jag hoppas att det ska få fortsätta finnas och att det fyller en viktig funktion. Att det här finns som möjlighet för barn att välja om det passar dem själv. Sen tänkte jag har lite kort tid här, så jag tänkte jag ska nämna några konkreta exempel på där det faktiskt kan vara en utmaning att få barns röst hörda och delaktighet från barn på grund av olika anledningar. Det första jag tänkte nämna, som är något som i de flesta fall är positivt, det är elevassistent i skolan. Tyvärr vill vuxenvärlden ofta oss väl, men man tänker lite fel. Och då kan det bli så att man pratar för eleven, att till exempel lärare frågar assistenten hur eleven vill ha det och inte direkt till eleven. Och assistenten tar sig friheter och svarar för eleven. Vi ser också att det sociala samspelet med andra klasskompisar blir svårare ibland på grund av den här elevassistenten som blir som en liten kloss mellan eleven och de andra i klassen.
Det här är någonting jag tycker vi ska alla tänka på. Att det är väldigt lätt att hamna där och att man tänker att man gör gott. Men man snarare skälper barnets egen röst att bli hörd. Och pratar för den och inte med den. Så det vill jag lyfta. Någonting annat som faktiskt påverkar barn är ju att vi idag vi har ju fritt skolval. Men trots att vi har fritt skolval så kan kommuner idag neka elever att få skolskjuts finansierad. Och då blir det en ekonomisk fråga huruvida familjerna har möjlighet att stå för det här för barnet. Och då är ju liksom min tanke då, har vi verkligen fritt skolval när man ändå kan snubbla på en sån sak? Idag finns inte riktigt några siffror på hur många elever det här berör. Men från min organisation så hör vi röster där det här har inträffat. Och tack vare att familjen har haft möjlighet så har det ändå gått. Men vad händer den dagen där familjen inte har den ekonomiska möjligheten? Då tvingas ju faktiskt eleven att kanske välja en annan skola som du inte egentligen vill gå på. Eller att kommunen gör ett val till dig helt enkelt. Sen tänker jag nämna en tredje sak som egentligen är svår att säga vems ansvar det är, men någonting som ändå är viktigt att ta med sig. När man kommer upp i åldern som barn så är det allt mer som börjar ske spontant. Först är det väldigt organiserat och så vidare. Men sen sker det väldigt mycket att kompisar drar ut och hittar på saker. Har du då en funktionsnedsättning så kanske det inte är så lätt att hänga med. Och då hamnar man lite utanför. Så därav vikten att det fortfarande finns organiserad idrottsrörelse för barn med funktionsnedsättning, men också att man ska vara medveten om att den här spontanidrotten är inte lika lätt för oss. Det blir tyvärr ett steg ibland mellan att vi följer med ut och hittar på saker och kanske stannar hemma med vår familj. Så har det ibland varit för mig själv att det inte har varit lika lätt att bara cykla iväg och hitta på någonting. Så att det är också någonting man ska ha med sig, tycker jag. Det var egentligen de här tre sakerna jag ville lyfta. Och sen vill jag bara säga på tal om det som nämndes tidigare, att man vill att man ska ha mycket dialog med barn och unga. Men se till att ha det på riktigt också. Inte bara säga det, för ibland kastar man in oss en kort stund för att säga någonting, men sen pratar vuxna om oss. Så tänk på det, att bjud in oss på riktigt och ge oss tid. Och lyssna på oss också. Det vill jag säga. Tack så jättemycket, Frida. Och tack för många ord to the point, skulle jag vilja säga. Jag tänkte fråga dig en sak. Jag tycker du tar upp en väldigt viktig grej, och det är det här med den här missriktade välviljan. Den är ju den är markant överlag, tror jag, när det gäller barn, men den är otroligt markant när det gäller barn och unga med funktionsnedsättning. Där det finns en tendens att vilja... Man vill kanske vara röstbärare, men det man gör istället är att man tar över och tystar. Det är otroligt vanligt att också människor omkring snarare kanske pratar med en persons assistent än att prata med personen som man faktiskt talar med och sådär. Och rent rättsligt finns det ju liksom mycket skydd, kan man tänka. Alltså inte bara barnkonventionen, vi har funktionsrättskonventionen. Vi har ju rätt många internationella konventioner och traktat som ska skydda barn och unga med funktionsnedsättning. Men trots det så är vi ju rätt långt borta när det gäller just rätten till självbestämmande och rätten att få sin åsikt hörd. Och du är ju ordförande för en påverkansorganisation. Ni arbetar aktivt och politiskt också med att ungdomar med synnedsättning ska få makt och inflytande och forma sina liv. Men även över samhällsutvecklingen. Så jag är väldigt intresserad. Liksom, vilka konkreta reformer vill ni se? Vilka frågor tycker ni är viktigast? Vilka förändringar vill ni se i Sverige? För jag tror, jag menar, det var många personer här idag som kom från kommuner och myndigheter. Och det är många människor som är skyldighetsbärare och makthavare. Så jag tänker att det är en chans att också kanske få betona det. Ja, men precis. Ja, det finns ju många saker. Men en sådan sak är ju att... Jag upplever ju att när vi ibland bjuds in till samtal eller olika råd och så tyvärr så ibland så hamnar man i lokaler som inte är tillgängliga. Kommunala lokaler där jag kan förvänta mig att det ska finnas bättre tillgänglighet. Det kan vara att hörselslingan inte funkar. Det kan vara att man inte kommer upp med en hiss. Att det är en så pass gammal byggnad man väljer så att där direkt stänger man ute folk för man kan inte ens komma till salen. Jag har varit på föreläsningar där jag frågat om hörselslinga och få bemötandet att ja, men vi kan prata högt, det hjälper väl. Och jag blir så frustrerad att det fortfarande år 2021 där man borde veta bättre och där kommunen borde se till att där vi faktiskt vill att
unga ska vara, då ska det också vara tillgängligt. Alltså, det får inte vara att man har till exempel hörselslingan men aldrig kollar att den faktiskt funkar. Och den dag man bjuder in så står man där och säger oops, den var visst trasig. Ja, det var ju tråkigt. Men det är lite sent att börja engagera sig då. Så jag skulle säga att för att få så vill jag vara med och kunna vara med. För oftast är det inte viljan utan det kan vara för svårt för oss. Då gäller det att det faktiskt på riktigt går att delta fullt ut också. Så det skulle jag vilja säga, att kontrollera att de offentliga miljöerna, de offentliga kommunala lokalerna som till exempel Folkets hus eller annan lokal faktiskt är tillgänglig och inte bara på pappret. För annars är det lika exkluderande som att inte bjuda in överhuvudtaget. Jag tror att det är en resa för många också att förstå att om man inte har en hörselslinga eller om lokalen inte är tillgänglig så är det egentligen samma sak som att det står en vakt och säger du får inte komma in. I praktiken blir det ju samma resultat. Är det någonting annat som du tänker att vi bör ta med oss? Men jag tycker också som sagt, som sades innan, att prata med oss. Det som jag säger, ibland så bjuds vi in. Men vi får väldigt kort talartid. Också se till så att det finns en bred representation när man har ungdomsråd. Man kanske bjuder in också någon elever eller barn med en funktionsnedsättning om de vill delta själva. Mm. För att få lite andra synvinklar. För annars blir det liksom en stereotyp som kommer fram bara. Har du någon tanke? För jag tänker att jag hade faktiskt tänkt att ställa den frågan lite senare, men jag vill ställa den till dig nu också. Det är att, jag tror att det finns en rädsla just för att man känner att man inte vill bjuda in barn och unga som symboler, som dekorationer. Och därför blir det lätt att man faller över till att faktiskt inte bjuda in alls. Eller man faller över till att man istället för att skydda barn i deltagande så skyddar man från helt och hållet. Har du några tankar kring det? Alltså, hur klarar man den där balansgången på ett klokt sätt? Jag tror att det viktiga är också hur man bjuder in. Att man inte direkt säger att jag bjuder in dig enbart för att du har en synnedsättning. Det blir ganska tråkigt att få höra på det sättet. Jag vill inte bli kvoterad in på något sådant sätt. Utan att man kanske istället säger att jag vill att du är med för att du är ung. Och du har erfarenheter som saknas i den här gruppen. Om du bara säger det på ett sådant sätt och inte liksom pekar ut direkt att det är bara för det här jag frågar dig, så blir det direkt helt annat. Så jag skulle säga att det går att göra om man gör det på ett lite smidigt sätt och liksom också, ja, men tänker till också hur du själv skulle vilja få frågan. Om du var ung och hade en funktionsnedsättning, hur vill du att man skulle fråga dig utan att det känns för utpekande och utmålande? Så jag tycker, sluta inte bjuda in och var inte rädd för det, men tänk också på hur ni bjuder in och hur ni ställer frågan. Tack för kloka ord och viktiga tankar. Vi ska nu strax ta en liten paus. Och medan vi gör det så tänkte vi att nu också skulle få passa på att svara på en mentifråga. Och det är, vilka utmaningar möter du idag i praktiken för att förverkliga barnets rätt till delaktighet? Alltså vilka praktiska utmaningar möter ni? För ni sitter ju runt om i hela landet. 900 personer var i alla fall anmälda. Många av er arbetar väldigt konkret i kommuner, i myndigheter, i civilsamhället. Vad är de praktiska utmaningarna som ni möter i att förverkliga artikel 12 idag? Och då går ni in på www.menti.com. Och så använder ni koden 93704487, 93704487. Och så kan ni skriva in, så ska vi titta på det här sen när vi kommer tillbaka. Det börjar komma in lite svar redan nu om problemet med skriftlig kommunikation, föräldrars motstånd, föräldrars inflytande, missriktad välvilja som Frida mycket tydligt pratade om här. Tidsbrist och okunskap. Så fortsätt gärna att fylla på den där och så kommer vi nu ta en liten paus. Och så är vi tillbaka här igen med konferensen Barnets rätt att komma till tals klockan 10.20. Så jag säger hej då för nu. Ni kan fortsätta att skriva in i den här så länge. Kanske hämta lite vatten eller annat under tiden. Och så ses vi tillbaka alldeles strax igen efter pausen.
Varmt välkomna tillbaka till konferensen Barns rätt att komma till tals. En konferens som ger både ökad praktisk och teoretisk kunskap om hur vi förverkligar artikel 12. Konferensen idag arrangeras av Barnombudsmannen och Länsstyrelserna i Sverige tillsammans. Mitt namn är Hanna Gerdes, jag är folkrättsjurist och folkbildare och har idag förmånen att vara moderator. Vi har idag innan pausen fått höra Sveriges barnombudsman Elisabeth Dahlin berätta lite mer om artikel 12 och syftet med den här konferensen och dagen. Vi har fått ta del av Frida Kalanders tankar kring just ungas rätt till delaktighet. Frida är ordförande för Riksförbundet Unga med synnedsättning. Och vi har fått lyssna på Jonas Karlsson från ECPAT tala om både kvalitativa och kvantitativa metoder för att förverkliga artikel 12. Och om ni har missat den här första delen av konferensen så kommer ni kunna ta del av den i efterhand. För den här spelas in och man kommer kunna titta på den även i efterhand. Och innan pausen så frågade vi er en fråga via Mentimeter, så låt oss titta på vad ni svarade. Vi frågade vilka utmaningar möter du i praktiken för att förverkliga barnets rätt till delaktighet. Och ni var många som svarade att en av de största utmaningarna är tidsbristen, det är okunskapen, det är kanske föräldrar upplever många. Ni säger att det finns för svåra myndighetsstrukturer som inte tillåter det, att det finns ett brist på intresse. Ni har skrivit så många olika saker att vi tänker att vi kommer skicka ut det här i efterhand. För vi tror att det också är värdefullt för er att ta del av vad ni har sagt och era olika erfarenheter. Såväl som alla som är här och gästar oss idag på plats. För ni möter många olika utmaningar. Och en av dem kan vara de juridiska. Vilka juridiska möjligheter men hinder finns det också för att förverkliga artikel 12? Och för att samtala med oss lite om det idag så har vi nästa gäst och det är Marie Lundin Karphammar. Välkommen Marie. Tack Hanna. Marie har arbetat både som socialsekreterare, skolkurator, lokal barnombudsman och är idag barnrättsjurist och ansvarig för barnrättsfrågorna på Sveriges kommuner och regioner. Och Marie, du kommer ju ge oss några perspektiv nu på olika juridiska aspekter av barnets rätt att komma till tals. Mm. Så jag lämnar över till dig. Varmt välkommen. Tack. Hej allihopa! Så tack för att jag får vara med och delta i den här viktiga dagen. Och jag arbetar ju då på SKR och mitt huvuduppdrag det är att stödja kommuner och regioner att implementera barnkonventionen. Och det är stor efterfrågan på det som glädjer mig väldigt. Idag så ska vi prata om några juridiska aspekter på barns rätt att komma till tals. Och då måste vi först börja med att säga att barnkonventionens syfte det är ju att vi ska göra det allra bästa för våra barn. Och det här står i artikel 3.1. Alltså vid alla åtgärder som rör barn, vare sig de vidtas av offentliga eller privata sociala välfärdsinstitutioner, domstolar, administrativa myndigheter eller lagstiftande organ, ska i första hand beaktas vad som är barnens bästa. Rättspraxis håller på nu att utvecklas om hur vi ska använda barnkonventionen. Och då har det kommit ett HD-beslut då som man lyfter nu som kallas för patronen och bilen. Och där säger man att principen om barnens bästa är grundläggande och övriga artiklar i konventionen ska läsas i ljuset av den här principen. Så artikel 3 är direkt tillämpbar och sen ska vi använda de artiklarna som är viktiga i den frågan vi håller på med för att sen titta på hur kan vi göra det bästa. Och idag så har vi ju då artikel 12 i fokus och den ska tolkas i relation till konventionen i sin helhet. Den gäller liksom gentemot alla artiklar. Men framförallt är det ju när vi gör våra prövningar av barnens bästa som vi också ska verkligen lyssna på barnen. Och vi har två stycken punkter här. Det är 12.1 och det är 12.2. Konventionsstaterna ska tillförsäkra det barn som är i stånd att bilda egna åsikter. Rätten att fritt uttrycka dessa i alla frågor som rör barnet. Och barnets åsikter ska tillmätas betydelse i förhållande till barnets ålder och mognad. Och för detta ändamål ska barnet i alla domstolsförfaranden och administrativa förfaranden som rör barnet särskilt beredas möjlighet att höras antingen direkt eller genom en företrädare eller ett lämpligt organ och på ett sätt som är förenligt med nationella procedurregler. Men hur ska vi nu tolka artikel 12?
Och då är det så att vi har haft en barnkonventionsutredning som kallas för SOU 2020-63 som då har tittat på hur vi ska tolka barnkonventionen. Den heter Barnkonventionen och svensk rätt som sagt. Och här står artikel för artikel hur vi ska tolka den och utifrån också svenska förhållanden. Så vi bara gör några nedslag här då, är i stånd att bilda egna åsikter. Det här kan man ju uppfatta som ett kompetensvillkor. Men här är det viktigt att vi har barnkonventionens barnsyn framför oss. Att vi verkligen ska utgå ifrån att barnet är kompetent. Barnet ska alltså inte behöva bevisa att inte den är i stånd att bilda egna åsikter. Och sen så säger också SOI här att även icke-verbal kommunikation ska respekteras, såsom lek, kroppsspråk, ansiktsuttryck, teckningar och målningar. Och barnet ska ha en tillräckligt förståelse för att kunna bilda sina åsikter. Så därför är det viktigt att vi verkligen informerar barnen och ger dem förutsättningar att förstå. Och sen är det också viktigt att vi inte glömmer bort de funktionsnedsatta barnen och barn i särskilda behov. Just att en svårighet att uttrycka sin åsikt är inte detsamma som att inte vara i stånd att bilda en åsikt. Så då måste vi försöka förstå dessa barn på ett annat sätt. Fritt uttrycka sina åsikter. Det här är en rättighet och inte en skyldighet. Och barnen ska inte utsättas för påtryckningar och manipulation. Men det är viktigt att barnet verkligen har en trygg miljö så att den känner liksom att den verkligen kan få fritt uttrycka sina åsikter. I alla frågor som rör barnet. Och då säger man här att det ska genomföras där barn växer upp och utvecklas och lär sig. Och det kan vara i familjen och hälso- och sjukvården, i skolan, inom idrott och kultur. Och i första hand så är det ju då, gäller det inom hälso- och sjukvård och socialtjänst och i skola. Och sen i andra hand då, där åtgärder då som har indirekta konsekvenser för ett eller flera barn. Så artikeln omfattar alltså både enskilda barn och grupper av barn. Och sen ska det tillmätas betydelse i förhållande till ålder och mognad. Och det här är svårt att definiera, men man avser här förmågan att förstå och bedöma konsekvenserna av en särskild fråga. Men mognaden måste bedömas i varje enskilt fall och också i relation till barnets fortlöpande utveckling. Och sen det viktigaste av allt brukar jag säga återkopplingen. Och det här lyfte ju också Elisabeth och Jonas Karlsson fram att återkopplingen måste vi göra för annars har vi inte behandlat barnen som kompetent. De måste kunna förstå vad är det vi har gjort av deras åsikter och hur mycket har de fått vara med att få bestämma. Sen har jag tagit fram en bra dom här som jag kan rekommendera att läsa. Migrationsöverdomstolen här. De säger, det gäller ett fall, en 14-årig flicka som har fått uppehållstillstånd för hon har bott 14 år i Sverige. Och då har man nämnt här att om beslutet inte stämmer överens med barnens åsikter så bör orsaken till detta tydligt anges. Barnkonventionen har ju gällt länge och vi har transformerat in barnkonventionen i annan lagstiftning. Och den här SOI:n, alltså barnkonventionsutredningen, har kommit fram till att det stämmer väl överens med annan lagstiftning med några få undantag. Och för att staten ska ju tillförsäkra verkligen att vi följer barnkonventionen. Och då finns det transformerat bland annat i de här lagarna. I socialtjänstlagen, eller LVU och i skollagen. Vi har ett helt kapitel som handlar om inflytande, fjärde kapitlet i skollagen. I föräldrabalken, i utlänningslagen, och i LSS och patientlagen och tandvårdslagen. Men man har kommit fram bland annat i den här barnkonventionsutredningen men också i barnrättighetsutredningen från 2016 att vi offentliga aktörer, vi brister i det här att tillämpa principen om barnens bästa och att vi inte lyssnar på barnen och gör dem delaktiga och ger dem inflytande.
Så därför är det jätteviktigt att vi intar ett barnrättsperspektiv. Det vill säga att vi ska förstå våra lagar utifrån barnkonventionen. Så att barnkonventionen bidrar till förståelsen av hur vi ska använda våra lagar. Så därför behöver ni i er verksamhet nu titta på vad behöver ni utveckla för att ge barnet sin rätt i artikel 12. Hur informerar vi barnet och gör förutsättningar för barnet att förstå frågan? Vilka metoder ska vi använda när vi bedömer barnets ålder och mognad? Vilka metoder ska vi använda när vi samtalar med barnet eller försöker förstå barnets perspektiv? Hur ska vi beakta barnets åsikter i besluten och hur ska vi återkoppla? Vi ska titta närmare nu på två stycken frågor här. När får vi som offentliga aktörer samtala med barnet? Och hur mycket ska barnet få bestämma om i beslutet? Och då måste vi först titta på föräldrabalken här. Som säger att vårdnadshavaren har huvudansvaret. Vårdnadshavaren har ansvaret för barnets personliga förhållande. Och en skyldighet att se till att barnet får den omsorg som krävs. Ett barns vårdnadshavare har rätt att, och skyldighet att bestämma i frågor som rör barnets personliga angelägenheter. Därvid ska vårdnadshavaren i takt med barnets stigande ålder och utveckling ta allt större hänsyn till barnets synpunkter och önskemål. Så föräldrarna ska alltså lyssna in sina barn också och tillmäta detta betydelse. Och den här paragrafen 6.11 i föräldrabalken. Det innebär då bland annat då som jag sa att vårdnadshavaren har den här skyldigheten. Men det ger också oss offentliga aktörer möjlighet att kommunicera med ett barn om en särskild angelägenhet. Och barnet kan själv få bestämma om den vill medverka i ett samtal om den har en tillräckligt ålder och mognad till det här. Men innan dess så krävs vårdnadshavarens samtycke. Men det är viktigt här att vi gör de här åldersmognadsbedömningarna. För det ger ju barnet ett självbestämmande rätt här att få samtala med oss. Men det finns några undantag då när vi offentliga aktörer ändå får samtala med barnet. Utan vårdnadshavarens samtycke. Och det finns i 11 kapitlet då, i 10 paragrafen socialtjänstlagen. Och det gäller utredningar då, där det handlar om behov av ingripande till ett barns skydd eller stöd. Det finns också i föräldrabalken, och det här är nytt nu från 1 juli i år, att vi nu får lyssna på barnen utan vårdnadshavarens samtycke i våra, bland annat i våra vårdnadsutredningar. Och sen finns det då paragrafer då, som också visar att det finns en möjlighet att hålla polisförhör och andra förhör utan en vårdnadshavares vetskap. Sen i skolan så ser det ju lite olika ut. Att här får vi ju prata med barnen när det gäller utbildning och så. Men är det så att barnet vill gå till en kurator och går i låg- eller mellanstadie, då är rättspraxis så att då behöver man ha vårdnadshavarens samtycke. Men sen de äldre barnen, där behöver vi inte ha det. Men där kan alltså kuratorn behöva informera föräldern om saker om man bedömer detta som nödvändigt. Men sen så kan det också, man kan också titta på sekretessen här att man inte alltid behöver informera vårdnadshavaren om det kan antas att en underårig då lider betydande men. Men om uppgiften röjs för vårdnadshavaren. Men om vi nu inte får samtala med barnet eller barnet inte vill samtala så behöver barnets perspektiv så långt som möjligt ändå klarläggas på annat sätt. Så vi verkligen försöker förstå barnet. Barnets åsikter ska tillmätas betydelse i förhållande till hans eller hennes ålder och mognad. Vad betyder det här egentligen? Alltså mognad är ju ett komplext begrepp.
Och det går inte liksom exakt att säga så här ska vi göra. Här behöver vi utveckla rättspraxis och det måste vi alla offentliga aktörer, vi behöver hjälpas åt verkligen och se till så vi skapar en rättspraxis. Det vill säga vi måste försöka att göra detta och att det går upp till domstolarna som får titta på hur vi tänker. Jag brukar rekommendera då Socialstyrelsens kunskapsstöd. Och då kan man i sin verksamhet titta på hur, på vilket sätt kan jag ta mig an det här stödet och vad är relevant i mitt uppdrag. Jag har också tagit fram, det finns ett häfte också som Socialstyrelsen har tagit fram, att samtala med barn som jag rekommenderar. Och här står det då, för att bedöma barnets mognad är det viktigt med kunskap om barns fortlöpande utveckling, behov och förmåga. Och det är också viktigt att skaffa sig aktuell kunskap från barnets föräldrar och andra vuxna i barnets närhet. Och framför allt så är det ju då samtalet med barnet som ger kunskap om barnets mognad. Och om hur det utifrån sina förutsättningar då tycker och tänker. Men sen också, när ska vi tänka att barnet har självbestämmande rätt? Och här behöver också rättspraxis utvecklas. Och jag har här i min PowerPoint tagit ut två stycken för doktrin som jag vill lyfta här. Hur vi ska tänka. Alltså bestämmanderätten bör begränsas i den utsträckning det är motiverat med hänvisning till det skydd som barn har rätt till på grund av sin begränsade livserfarenhet. Inskränkningarna får dock inte gå längre än vad som är motiverat av behovet att skydda dem mot att utnyttjas och mot följderna av oförståndiga rättshandlingar. Och John Ekelar, han är en känd familjerättsexpert internationell. Han säger att alltså, respekten för barn som rättssubjekt innebär att barn ges möjlighet att fatta beslut för egen del. Och inskränkningar i denna rätt bör ske enbart för att skydda barnet mot beslut som kan leda till att barnets möjlighet att utvecklas i framtiden begränsas. Det vill säga huvudregeln är att vi ska se barn som vuxna och kompetenta. Och som undantag, nej men här behöver vi faktiskt begränsa för att vi behöver skydda barnet. Och det här hade inte blivit bra om barnet får bestämma. Just i den här frågan. Sen har barn också talerätt, heter det. Och 15 år finns det då regler där barnet då får själv föra sin talan i mål och ärenden. Och det finns i socialtjänstlagen och i LVU och lagen om psykiatrisk tvångsvård, men också i brottsbalken. För ni vet ju att barn är ju då straffskyldiga från 15 år. Och sen så gäller den talerätten när barn är 16 år när de är i skolan. Men sen finns det också regler om självbestämmande rätt i socialtjänsten. När barnet är 15 år, då får de själv bestämma om så kallat öppna insatser. Och också vid förordnande av kontaktperson. Och i vissa delar då när det gäller LVU. Slutligen så har vi då hälso- och sjukvården. Och här finns det liksom inga åldersgränser på detta sättet. Men här har utvecklats en relativt fast praxis. Och huvudregeln är ju precis som tidigare att det är vårdnadshavaren som har beslutande rätten då. Och finns det två vårdnadshavare så ska de tillsammans då ge samtycke som det heter inom vården då. Men sen är det inte nödvändigt att i alla situationer inhämta samtycke, säger den här rättspraxisen. Men det avgörande för bedömningen är om barnet då anses vara så moget att den kan ensamt besluta om en viss vård eller behandling. Och det gör den om den liksom förstår konsekvenserna av sitt beslut, säger man här. Men sen krävs det en avsevärd mognad för ett barn att kunna ta ställning till mer omfattande vårdinsatser och till exempel kirurgiska behandlingar och så. Men sen så kan det också vara att yngre barn kan på egen hand i vissa fall samtycka till enklare åtgärder. Men vilken mognad som krävs, liksom, det måste man ju då titta på varje enskilt tillfälle. Och det är ju beroende då på den planerade vårdens art och angelägenhetsgrad. Va?
Så ja, jag har ju skrivit mycket här nu i PowerPointen så att ni kan själva läsa. För det här, så att det blir på ett rätt sätt. Så jag nöjer mig här, Hanna. Mm. Tack så jättemycket. Nej, du hade något till. Jag har glömt. Du har en minut kvar. Vad fint. Jag tänkte bara det här med när det gäller barn i grupp, va? Så finns det ännu ingen rättspraxis på vad gäller egentligen juridiskt. Men vi väntar faktiskt på en dom nu från kammarrätten som visar i alla fall om man kan kräva laglighets eller om man kan göra laglighetsprövningar när det gäller om man måste bedöma artikel 3, det vill säga att vi ska göra barnkonsekvensanalyser när det gäller grupper av barn. Så det blir spännande. Och sen vill jag ju också berätta om att SKR har då många olika utbildningar som ni kan gå in och titta på PowerPointen vad det finns just nu. Så tack. Nu var jag färdig, Hanna. Härligt. Då kommer jag fram nu istället. Ja. Du, jag tänkte fråga dig en sak, Marie. Om man tänker att man skulle vilja stärka barnets rätt att komma till tals, nu liksom även från ett juridiskt perspektiv, har du några tankar? Är det något man skulle behöva göra? Ja, alltså jag tänker ju mycket att vi måste förstå barnkonventionen. Vi behöver ha kunskap för att förstå den, för att vi verkligen förstår vår lagstiftning. Och där, sen finns det ju, alltså barnkonventionen är inte transformerad i all lagstiftning. Och där är det ju då viktigt att de som arbetar med plan- och bygglagen eller med miljölagstiftning och så, att de också förstår barnkonventionen och vad det innebär utifrån deras verksamhet. Och det där är ju jätteviktigt, tänker jag. För det är en sak om man till exempel arbetar inom socialtjänsten eller där man liksom hittar den lagstiftning man är van att jobba med. Men det finns ju väldigt många idag som på olika sätt bör göra en prövning av barnets bästa, men som överhuvudtaget kanske inte tänker på det för att det inte är inskrivet i den lagstiftningen. Vad ska man göra då? Ska man liksom, man har ändå ett ansvar att fortbilda sig själv, eller? Ja, och sen ser jag, det här är ju rättspraxis nu som behöver bildas. Hur mycket krävs det av oss? Och det hänger ju ihop med vad har vi för barnsyn? För mig handlar det om att ett sätt att ta ansvar för kommande generation. Att vi verkligen gör de här barnkonsekvensanalyserna. Vi gör barn delaktiga, återkopplat till dem så de förstår sitt samhälle. Och att vi ser på lång sikt också i våra beslut hur detta påverkar barn. Va? Så det här handlar ju om barnsynen. Och att vi ser vårt eget ansvar också då, som skyldighetsbärare. Jag vet att det har kommit in en del frågor till dig, så jag tänkte att vi skulle hinna med dem också. Så jag vänder mig nu till Anneli och till Saga för att höra. Har du kommit in några frågor? Ja, det har det. Vi har en fråga som lyder så här. När barn behöver stöd och hjälp kan en förälder säga ja, men den andra säga nej. När ska det räcka med att en förälder säger ja så att barnet kan få stöd? Ja, nej, det här är ju också någonting som rättspraxis får utveckla, hur det ska se ut i detta. För nu behövs ju, alltså, som huvudregel, båda föräldrarnas samtycke. Så. Jag tänker att du säger att rättspraxis behöver utvecklas. UNICEF, det tycker jag kan vara bra att känna till. Vi kommer även ha känt det här sen från UNICEF. Hon kanske kommer nämna det själv. Men de har bland annat gjort en sammanfattning av alla domslut som kom under 2020. Jag vet inte om de kommer göra en ny nu. Det kanske ska jag passa på att fråga henne. Och jag skulle väl säga att det kanske inte är någon glädjeläsning direkt. Så att, behövs det kanske inte kompetenssatsningar även där? Alltså, behöver inte våra domstolar också kanske öka kunskap kring tillämpning av barn? Absolut, och det sker ju nu en kunskapshöjning överallt, har jag förstått. Har vi fler frågor? Ja, vi har många frågor här. Vi kan ta den om som kommer här, om varför måste föräldrar medge samtal med skolkurator? Jag tänker att barnet har rätt till det. Det är så rättspraxis ser ut, men det är ju på låg- och mellanstadie då som det ser ut på det sättet. Så att, men det kan man ju tycka annat, men än så länge ser rättspraxis ut på det sättet. Ska vi? Ja, fler. Anna. Då tankar vi på här. Om man jobbar främst med föräldrar och har föräldrar som klient eller patienter, hur kan man då se till att leva upp till barnens rätt att komma till tals? Jag tänker att det handlar om när barnen påverkas indirekt av
det arbete man gör med föräldern. Mm. Ja, här är det ju viktigt att använda barnkonventionen liksom som ett pedagogiskt verktyg. Att vad föräldern har för ansvar och vad, så att man tydliggör vad föräldern har för ansvar och vad man som offentlig aktör har som ansvar. Så att man får ett rättighetsfokus. Alltså det är barnens rättighet som är fokus och inte andra intressen tar vid, va? Så att jag brukar säga att använda väldigt pedagogiskt liksom mot, gentemot föräldrarna. För vi kan ju inte alltid... här behöver vi ju förälderns samtycke om då så att vi ska samtala med barnet. Men då är det viktigt också att man försöker förstå barnets perspektiv tillsammans med föräldern. Hinner med en sista fråga. Ja, vilken ska vi ta då här? Ja, det fortsätter mycket frågor som handlar om det här. Att hur gör man när en förälder säger nej? Eller när, som i det här fallet, när barn är närstående till förälder som är patient. Och man behöver ställa frågor om hemsituationen, men förälder säger nej. Mm. Återkommer mycket till dem. Jag har inte förberett den frågan så tydligt, så att jag får återkomma med det, så kan vi skriva det i så de kan ta del av det. Tack så jättemycket, Marie, för att du var med oss idag. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. Hur kan man som demokratiutvecklare inom sjukvården, inom socialtjänsten eller på en stor internationell organisation som UNICEF arbeta för att förverkliga artikel 12 i praktiken? Med oss nu strax så har vi 4 gäster som kommer ge oss praktiska och konkreta exempel på sitt arbete. Och efter varje pass så kommer det också följa en kort frågestund med den personen som precis har varit här och talat. Så ni får jättegärna precis som förut skicka in specifika frågor till varje talare. Och sen i slutet så kommer vi också ha ett panelsamtal, så ni kan också skicka in frågor till det panelsamtalet. Och då gör ni precis som ni har gjort innan. Ni går in på www.menti.com och så skriver ni koden 9370 4487. Så 9370 4487. Och allra först ut, bland våra praktiska exempel, skulle jag vilja introducera Camilla Larsson. Camilla arbetar som demokratiutvecklare i Örnsköldsvik kommun och kommer berätta lite mer om just hur man arbetar i Örnsköldsvik, konkret och praktiskt, för delaktighet och inflytande på riktigt. Jag lämnar över till dig, Camilla. Kul att du är med. Tack så jättemycket. Nu ska jag få till det här med presentationen. Så, tack så jättemycket, Anna, och tack för att jag har fått komma hit. Camilla Larsson heter jag och jobbar som demokratisamordnare i Örnsköldsviks kommun. Och ska berätta lite om hur vi jobbar med ungas röst i kommunen. Och det jag kommer fokusera på nu, det är framförallt 13 år och äldre. Men jag vill säga att mycket av det vi jobbar med är också på yngre nivå. Och vi har mycket verksamhet som framförallt här under hösten har blivit prisbelönt för sitt arbete med artikel 12. Vi har en utgångspunkt när vi jobbar med ungas inflytande, och det är att för att nå en mångfald av individer så krävs det en mångfald av metoder. Vi kan inte bara jobba på ett sätt, utan vi måste hitta flera sätt att jobba och möta unga så vi kan få en sån bredd som möjligt på unga som vill delta och också ha möjlighet att delta. Och vi har byggt upp ett kugghjul, kan man säga, med metoder, och där vi ständigt jobbar med utveckling av nya metoder. Och också anpassar efter när vi märker att nu förändrar samhället lite grann. Nu måste vi förändra och kanske anpassa oss lite efter vad som sker nu eller hur det ser ut. Och jag kommer inte gå in på de här var för sig, utan man får jättegärna ta kontakt med mig sen. Men jag kommer fokusera lite på Advisory Board och Ung Mentor. Där Advisory Board är ungdomar som vi anlitar under ett läsår. Som bidrar med sina perspektiv i olika frågor som kommunen, myndigheter, civilsamhället eller näringslivet vill få ett ungdomsperspektiv på. Och sen har vi Ung Mentor som är våra sommarjobbare. Det är årskurs 1, har varit årskurs 2 de sista 2 åren också. Som jobbar med uppdrag främst från kommunen, men även från regionen och även från civilsamhället. Där de gör rapporter och kommer med idéer om hur man kan utveckla vissa frågor. Men de lägger också fram egna förslag som de tycker kommunen behöver jobba med.
Så jag tänker visa, göra det här lite levande genom att visa på tre exempel av saker som har skett i våran kommun. Och det första, det handlar om hur de här metoderna kuggar i varandra. Och där vi har börjat med att vi har gjort luppenkäter, det här är för något år sedan när vi gjorde lupp, jag tror att det är 2018 eller 2015, när vi gjorde den i årskurs 8 årskurs 2 på gymnasiet, och lupp, det är lokal uppföljning av ungdomspolitiken, som en enkät som MUCF, Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällsfrågor, tillhandahåller kommuner. Och vi gjorde den här enkäten, fick in jättemycket svar. Sen mötte vi ungdomar tillsammans med våra politiker via ungdomsforum och inflytande café. Och inflytande café, det är för särskolan. Där vi diskuterar vilka utmaningar har vi utifrån det här resultatet. Vi beskrev resultatet sen och diskuterar vilka de viktiga frågorna att lyfta och jobba vidare med. Och då kom det fram med tryggheten. För vi kunde se att det hade varit en förskjutning på upplevelsen av tryggheten på många platser i kommunen. Och det här var ju ganska, det var inte en positiv förändring utan det var negativt. Och samhällsbyggnadsförvaltningen, de menar så att vi måste titta på det här, för flera av de här områdena, de berör oss. Så de lämnade ett uppdrag till advisory board för att sitta och diskutera med de ungdomarna. Vad beror det här på? Varför har det blivit den här förskjutningen? Och varför känner man sig mindre trygg på vissa platser i kommunen? Och delvis var det centralt i stan. Och då kommer det fram till att man hade ändrat belysningen, men belysningen hade mer ändrats utifrån estetik istället för att ge belysning. Och det här genererade i att det tog inte så himla lång tid, så hade faktiskt belysningen förändrats på flera ställen inne i centrala stan. Och som förhoppningsvis också har bidragit till att öka känslan av trygghet när man vistas i stan som ung. Ett annat alternativ, det är väldigt nyligen, och det är barnkonventionens efterlevnad. Unga mentorerna, de har fått uppdrag i 2 år, förra sommaren och i somras, att granska hur kommunen lever upp till när de ska göra prövning av barnets bästa. Hur ser de här ut? Och är de tillräckliga? Och så har de skrivit rapporter. Och likadant gjorde de i år. Och den här rapporten, den gick vidare till en revisionsbyrå. För kommunen hade beställt en revision på hur kommunen efterlever barnkonventionen. Så revisorerna, de tog den här rapporten till sig. Och i revisionen så står det, nu ska vi inte gå igenom all text här. Men det den här texten säger, det är att ungdomarna, unga mentorerna, det här är direkt taget ur revisionsrapporten. Och att unga mentorerna, de konstaterar att motiveringen till besluten eller hur man har tolkat barnets bästa brister. Och det är genomgående. Man kanske inte tycker att man har valt en enkel, för lätt eller en generell prövning, men man tycker att man inte motiverat varför man har valt en enkel eller generell. Och man har heller inte förklarat när man beskrivit varför man inte gör kompensatoriska åtgärder när man går emot barnets bästa. Och det här står väldigt tydligt i revisionsrapporten. Och sedan nu då, så i de förslag och rekommendationer som revisionsbyrån har gett Örnsköldsviks kommun, så är en av punkterna är att säkerställa en tillräcklig motivering av beslut vid prövningen av barnets bästa. Så det här går ju att koppla direkt till det som unga mentorerna hade skrivit i sin rapport. Eget initiativ. Unga mentorerna fick också göra en workshop i år där en av ungdomarna lyfte en fråga som var jätteviktig för henne. Och det handlade om motorburna ungdomar. Det här är något som vi brottas med i hela Sverige. Men hon tyckte att det var så tråkigt att det inte fanns någon plats där det var okej för unga att faktiskt samlas och få umgås. Så att, då frågade jag henne, vill du jobba vidare med det här? Ja, det vill jag göra, sa hon. Och då fick hon göra det, och det här genererade i en dialog. Så hon bjöd in, så det var ett 20-tal motorburna ungdomar och det var en 15 politiker. Så vi hade en kväll där vi diskuterade och funderade och pratade. Det intressanta var att på förmiddagen den här dagen som dialogen skulle vara, så skulle samhällsbyggnadsförvaltningsnämnden ta ett beslut om att göra vistelseförbud på just det här området där ungdomarna vistades. Och det som uppmärksammades för politiken och framförallt oppositionen med stöd av ett parti till var att man såg att man har faktiskt inte pratat med de unga som berörs. Utan de röster man har tagit till sig i det här, det är de som redan har mycket resurser att faktiskt göra sin röst hörd. Så man bestämde sig för att det här ska återremitteras. Vi måste prata med unga.
Så att handläggarna fick det här tillbaka till sig. Och det som har hänt nu då, det är att flera politiker har varit ute på kvällar och mött de här ungdomarna också efter det här. Och det pågår ett arbete och ett samtal till att hur ska vi kunna utveckla platser för att mötas. Jag skulle vilja avsluta med två citat. Och jag var inne på det här med resurser. För det vi vill med vårt arbete, det är att möjliggöra ungas resurser. Resurser till att kunna göra sin röst hörd. Få en plattform att faktiskt kunna vara med och påverka det samhälle de lever i. Och sina egna liv. Så jag tänker dela med mig av två citat från ungdomar som har varit med i Advisory Board. Det här är från våras. Upplever du att dina möjligheter och ditt självförtroende till att påverka förändras sedan du började Advisory Board? AB har hjälpt mig så mycket till den person jag är idag. Och utan det tror jag inte att jag hade utvecklats så mycket som jag har gjort de här åren. Absolut, jag har inte känt mig lika maktlös som jag gjorde innan. Och jag vågar ta mera plats. De här ungdomarna, de här svarena är inte unika. Utan i varje utvärdering vi gör med Advisory Board och Ung Mentor så är det här genomgående. Så med det här vill jag tacka för mig och är det någon som har några funderingar får ni jättegärna ta kontakt med mig. Tack så mycket Camilla. Tack. Jag tänker på en grej. Du sa en sak till mig förut när vi pratade. Och jag tror att du kanske hade med dig något av dina slides också. Och det är det här att för att nå en mångfald av individer så behövs en mångfald av metoder. Ja. Och det tycker jag är fantastiskt sammanfattat och väldigt klokt. Och ni har ju arbetat väldigt mycket med att inkludera barn. Och jag tänker att det är också värdefullt att höra hur ni har gjort det i alla faser. Det vill säga även i, inte bara analys och utvärdering, men även i kommunens egna prövningar och så vidare. Men jag funderar lite på, hur gör ni när ni väljer? För jag tänker just det här med mångfald av metoder, men också en mångfald av individer. Hur väljer ni era unga mentorer? Hur säkerställer ni att det finns en mångfald av barn och unga? Unga mentorerna, de söker ju via sommarlovsdelen. Och sen så portioneras de ut av de som jobbar på personalavdelningen. Så att jag har ju egentligen ingen aning om vilken grupp jag får. Okay. Utan det jag har sagt är att det måste vara ungefär könsfördelningen. Det är det. Men varje grupp är ungefär lika mycket tjejer och killar. Det brukar vara någon som är utrikesfödd. Det vi har, kan vara svårt att nå, det är de med funktionsnedsättning eller funktionsvariationer. Mm. Men det är från olika skolor då? Så det blir liksom en representant. Ja. Och det är från alla skolor då? Ja, från de gymnasieskolor vi har. Och så, är det ju, så bor ju de olika. Det kan ju vara de som bor i centralorten eller i glesbygden och så vidare. Jag tänker också på en annan sak jag tänkte fråga dig om. För att, det är att det finns en stor ojämlikhet när det gäller tillgången till rättigheter för barn och unga. Det pratar vi ju mycket om och det är man medveten om. Det finns mycket forskning, statistik, socioekonomi, etnicitet, funktionsnedsättning. Men en sak som jag tänker på är ju också det här med geografi. Alltså, vi har ju en tendens att ha en viss Stockholmscentrering om inte annat. Och då tänkte jag fråga dig om det. Alltså, ser respekten för möjligheten att uppfylla artikel 12 annorlunda ut, tänker du, mellan Stockholm och Örnsköldsvik? Eller kanske för den delen tätorten Örnsköldsvik och till exempel Bredbyn? Ja, vad tänker du där? Ja, jag tror att det finns skillnad beroende på var man bor i landet. För det handlar ju om tillgång till att kunna förflytta sig inom ett område. Och tittar vi som Örnsköldsvik, som är en väldigt geografiskt stor kommun, så är det ju skillnad om jag bor i Bredbyn, som du nämner, som är 4 mil från centralorten, till att jag bor i centralorten. För det går inte kollektivtrafik så att man kan röra sig som man vill. Så att det är mycket begränsas ut av de möjligheter och tillgängligheten vi har. Och jag tänker att det här blir ju också i rikstäckande. Att, det kan vara lättare att delta. Det kan vara lättare att delta i stora evenemang för stora organisationer finns i Stockholmstrakten. Mm. Så det möjliggör kanske en del. Men är då inte en möjlighet det som jag tänker... Jonas pratade lite om det med hybridmetoder. Och jag tänker om vi nu ska ta någonting positivt utifrån den här perioden vi har varit med om under 1,5 år. Har vi liksom inte lärt oss mycket, massor med nya innovativa möjligheter för att liksom verkligen inkludera och förverkliga artikel 12? Nu är allt det digitala, tänker jag. Ja. Eller? Jo, och där är det viktigt att jobba vidare. Så, och det märker man framförallt på de som jobbar med glesbygdsutveckling. Är väldigt duktiga på att jobba och implementera sådana här, om det är hybridmetoder som Jonas nämner. Så att, och det märker man ju mycket uppe hos oss. Att det finns de som organiserar, delvis Youth 2030 jobbar ju mycket med det uppe i Norrbotten och Västerbotten och Västernorrland. Då.
Och jag vet att ni har väl egna barnrättsdagar nu också som pågår. Är det inte det? Nej, i år har vi inte. Förra året hade vi året innan. Vi håller på att titta på hur vi ska jobba för att lyfta barnkonventionen ännu mer och kunskapen ännu mer. Jag vet att det har kommit in frågor till dig. Okej, så jag tänkte kolla här med Saga och Anneli. Ja, de nickar. Det har kommit in frågor. Det har kommit in jättemycket frågor till dig, Camilla. Bland annat så undrar man hur ungdomar har rekryterats till advisory boards och som mentorer. Till advisory boards får de söka. Vi går ut via V-klass, alltså de där var rätt kamera. Via de kanaler som finns, och vi når ut till framförallt de som är högstadiet och gymnasiet. Så att vem som helst kan söka. Och sen försöker vi ju vända oss speciellt mot fritidsgård, att de ska peppa ungdomar där. Särskolan har vi ju kontakt med också, och så vidare. Och sen försöker vi träffar alla ungdomar, intervjuar dem inför rekryteringen. Vilket gör ju också att vi försöker få till en grupp som blir, om man ska säga, så de representerar ju inte unga i Örnsköldsviks kommun, de representerar sig själva, men den ska bli så representativ som möjligt, gruppen. Jag kan säga att i år är första året som vi inte riktigt har lyckats med det. Mm. Vet du vad det beror på? För vi har varit lite kanske bekväma, tyckte vi har gått så bra hittills. Ja, för det är ju ett bra medskick om inte annat. Var försiktig med att bli för bekväm. Jag tänkte kolla, finns det några fler frågor, Camilla? Ja. Det trillar in frågor hela tiden som vi försöker sortera här. Mm. En fråga är, hur har ni utbildat politikerna till att lyssna in på riktigt, och hur hittar ni frågor och perspektiv som faktiskt är påverkbara? Oj. Ja, det jobbas ju hela tiden med kompetenshöjning för både politiker och tjänstepersoner. Och framförallt när det gäller, tänker jag, tjänstepersoner, för det handlar ju om handläggning. Och det är kanske där man möter för att diskutera inför utav ärenden och sånt. Och politiken för att kunna efterfråga de här bra prövningarna. Så att där sker en ständig kompetensutveckling. Men sen då att säkerställa, det här är ju någonting vi måste bli bättre på. Det visar ju också revisionen. Och vi måste bli bättre på att framförallt få in barnets och ungas perspektiv direkt. Vi är ganska duktiga på att ha barn och ungdomsperspektiv. Vi måste bli ännu bättre på att jobba med att få in barnen i samtalen och i processerna. Och få det tidigare. Camilla, nu är vår tid slut. Ja. Men tack att du har varit med oss idag. Och jag tänker att det är många som deltar idag, inte minst från kommuner. Om man kanske är lite nyfiken på hur ni har arbetat eller på något du har nämnt. Är det okej att kontakta dig då? Det går jättebra. Ja, vad bra. Och ni kommer ju som sagt få alla de här presentationerna sen. De finns ju också med då. Den här direktsänds, men den spelas också in den här konferensen. Så tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack. Nu så skulle jag vilja presentera Ann Elmqvist Frid som är enhetschef och arbetar inom Region Skåne och på Skånes universitetssjukhus. Och Ann kommer prata om barns delaktighet och barnanpassad sjukvård. Och Ann ska vara med oss nu via länk. Så jag tänkte se om du är här, Ann. Jag är här. Ja, men du är här, vad härligt. Ja. Man blir alltid så positivt överraskad när det funkar, eller hur? Eller hur? Jag tänkte faktiskt räcka över till dig på en gång. Tack. Ja, jag är då här idag för att berätta om hur vi i Skåne på Skånes universitetssjukhus har arbetat med barn och ungas delaktighet. Och detta då för att få en mer barnanpassad och även då en mer patientsäker vård. Det handlar om delaktighet i det egna patientmötet och om mer övergripande frågor. Jag kommer berätta framför allt hur vi har arbetat med ett expertråd där deltagarna är i ålder 13 till 20 år. De är såväl patienter som syskon, men även andra yngre barn och andra ungdomar har också varit involverade i olika processer som vi har arbetat med. Jag kan säga det att de senaste 2 åren så har barns och ungas kompetens uppmärksammats och efterfrågats mer och mer i verksamheten som helhet. Då inte bara det som är grunden, jag har mina fötter i barnsjukvården, utan även då andra verksamheter som vårdar barn som en del av sin verksamhet, och även ytterligare andra verksamheter som mer är resurser till sjukvården. Jag kan nämna att
Ungdomar har varit med och är med i framtagandet av SDV som är Sveriges största digitala projekt. Det är införandet av det nya digitala journalsystemet. Frågor som handlar om åtkomst, om journalen på nätet, framtagande av handlingsplan för patientsäkerhet och deltagande i framtagandet av den nya policyn inom Region Skåne för inre miljö. De har varit tillfrågade i prövningar av barnets bästa. Och nu är även två ungdomar med i Skånes universitetssjukhus övergripande patientråd som precis är nystartat. Och det är jätteroligt och otroligt inspirerande och lärorikt för oss alla. Jag skulle vilja säga att det man stöter på, lite som Jonas pratade om tidigare, är att det krävs en erfarenhet, en vana och en kompetens att bjuda in och lyssna på barn och unga. Och där har vi som är mer vana vid det fått lov att ge stöd till övriga verksamheter. Har vi någon bild från min presentation förresten? Där är jag. En bak gärna. Ska vi se. Kan vi backa bilden en bak? Här. En fram. Okej. Det som ungdomarna lyfter själva som det viktigaste för dem i mötet med sjukvården är då trygghet. Som en ungdom sa att det viktigaste är trygghet. Alla är rädda när man kommer till sjukhuset, hela familjen. Det handlar om bemötande, det handlar om förberedelse, att bli lyssnad på och att få en tydlig information. Vi har då fördjupat oss i de här områdena och landat i olika spår. Så idag så ska jag ge er exempel på några av sakerna som vi har arbetat med. Och kallelser, nästa bild tack, är då en av de områdena som jag vill prata om. Det här handlar ju om det som en av ungdomarna sa, att jag vill veta och förstå vad som ska hända innan jag kommer till sjukhuset. Till exempel om jag måste klä av mig. Och då kan vi ju lätt då se att det här handlar om vilken information går hem innan man ska komma till sjukhuset. Det handlar om kallelser. Så vi samlade ungdomarna och diskuterade och lyssnade på dem, vad de tycker är viktigt som behöver finnas med. Och vi har då utifrån det som de lyfte tagit fram en mall och då i nära samarbete med representanter för de olika enheterna så har vi arbetat fram. Idag finns det 45 helt färdiga kallelser och ytterligare 40 i pipeline och ännu flera som är på väg att bli klara. Det ska stå tydligt att hej, och så vem det är som det riktar sig till. Hej Kalle, hej Maria. Du och även dina föräldrar är välkomna. Det ska vara tydligt förklarat vad det är som ska hända. Det ska vara bilder på varje moment som ska ske. Och det ska även synas att här har vi ett möjlighet att få ett eget samtal, ett enskilt samtal med vårdpersonalen. Så som de säger att det ska vara en rutin att erbjuda oss ett eget samtal, för man vågar inte fråga om det själv. Det är en gemensam layout och det är ett gemensamt tilltal. Och detta kommer nu, är i pipeline som jag sa, det används och ska sedan utvärderas. Och vi har även påbörjat arbetet med att göra digitala versioner. Nästa bild, tack. Vi har då arbetat med den inre miljön.
Vi har gjort trygghetsvandringar och vi har även gjort workshops. Så om vi då tittar på de här bilderna och så ser vi där det står före, då ser ni en väldigt klassisk steril sjukvårdsmiljö. Det som ungdomarna har kommenterat kring detta, det är deras egna bilder. De döpte för övrigt om trygghetsvandringen till hiss och diss. Och de säger väldigt, väldigt trist, tråkigt, otryggt, saknar färg, ser ut som någon ska dö där. Och om vi då tänker på vikten av att känna trygghet när man kommer till sjukhuset, det är en väldigt utsatt situation, så kan vi ju då tydligt förstå att här behöver vi göra någonting. Så efter workshop där vi lyssnat in vad barn och unga tycker är viktigt och även tagit del av studier kring läkande vårdmiljö, så har vi gjort förändringar. Och bilden som ni ser till höger är ju då ett exempel på detta. Och vi gjorde då ytterligare trygghetsvandring efter förändringen är gjord. Och kommentaren här var: det här tycker vi mycket om. Färgen har en påverkan, man blir lugn av den, det känns bra, det är inte så barnsligt, det är inte så mycket Pippi. Ja, jag skulle avslutningsvis vilja att ni skulle få se en film, för att det är någonting som är det som ungdomarna är allra mest stolta över som de har gjort, och det är då filmer om bemötande utifrån deras egna erfarenheter. De har själva skrivit manus och de är själva skådespelare i alla roller. Och detta blir klart här nu i höstas och ligger då i vår utbildningsportal tillgänglig för all personal. Och om det är så att någon av er skulle vara intresserad av att titta, så finns det då även en extern länk där man kan titta. Och det är den vi ska kika på idag. Så varsågod och visa filmen. Så Alma, då tänker jag att vi börjar med undersökningen. Sen tänkte jag att vi tar lite frågor. Och sen tänkte jag faktiskt be föräldrarna att gå ut, så att vi får prata lite själva, du och jag. Känns bra? Ja. Mm. Du kan lägga dig ner så länge. Sen tänkte jag bara säga att det kan vara så att jag behöver ta ett telefonsamtal. Bara så att du är medveten om det, men det känns okej? Ja. Mm. Du kan ta upp knäna här. Jag vill se. Så får du ta upp tröjan. Kommer jag med mina kalla fingrar här, men du får säga till ifall det skulle vara någonting. Att det inte känns bra. Och så försöka slappna av så mycket som möjligt. Yes. Oj, ursäkta. Du kan ta ner tröjan så länge. Hej Per. Hej, är det något viktigt? Ja, jag är med en patient just nu. Kan jag ringa tillbaka dig senare? Ja, bra. Då gör jag det. Toppen. Hej. Då ska vi se. Magen kändes fin och bra. Ja, känns bra för dig också? Ja. Mm? Härligt. Tack. Tack att vi fick se filmen också. Det är otroligt värdefullt att få se väldigt praktiskt hur ni har jobbat med det här med barnrättsanpassad sjukvård. För det är ju verkligen otroligt centralt för att förverkliga barnets rätt till hälsa. Men jag har en fråga till dig. Det har också kommit in många frågor, så vi ska strax också ta dem. Men ni arbetar ju med patienter allt från nyfödda till övre tonåren. Så jag tänkte höra, hur gör ni för att anpassa utifrån en bred målgrupp när det är så många olika individer, så många olika barn? Hur kommunicerar man med en 3-åring och en 15-åring? Det kan man, är det på samma sätt? Eller, ja, hur gör ni? Nej, det är inte på samma sätt. Vi brukar säga det att det är till stor del krävs en väldigt stor kreativitet för att arbeta i barnsjukvården och kunna lyssna in den individ du har framför dig. Och givetvis måste man arbeta på olika sätt utifrån ålder, mognad och behov.
För det ser väldigt olika ut och det måste vi träna oss i och lära oss att kunna vara flexibla. Och våra miljöer måste också attrahera och skapa trygghet för hela det här åldersspannet. Och vi måste inte minst arbeta för att ha trygga vårdnadshavare. Därför det är de som känner sitt barn allra bäst och vi måste samverka för att det här ska bli bra för barnet. Men hälso- och sjukvårdslagen och patientlagen tydliggör att det är barnet som är patient och att barnet ska informeras, förberedas på ett sätt som barnet förstår. Och det är vårt ansvar och vi ska säkerställa att detta sker. Vad skulle du säga? Jag tänker att det är många som deltar här idag både från myndigheter och kommuner, men jag tror att det är en hel del personer också från regioner som på olika sätt kanske jobbar runt om i hela landet med hälso- och sjukvård. Vad skulle du säga är viktigast för en barncentrerad sjukvård? Vad ska man ta med sig? Vad ska man tänka på? Ja, vad är viktigast? Jag tycker att ungdomarna här har lyft vad som är viktigast, hur vi kan säkerställa de här olika parametrarna. Vi har i nätverket för barnanpassad vård tagit fram parametrar utifrån 5 olika områden med saker som behöver vara på plats för att man ska ha en i så mångt och mycket barnanpassad vård som möjligt. Men det handlar om helheten. Det handlar om våra metoder, hur vi pratar, hur vår miljö ser ut. Det är otroligt brett och hur vi samverkar. Och jag tänker de här 5 parametrarna som du nämner som ni har tagit fram i nätverket, var kan man hitta dem? För jag tänker att det är kanske fler som är intresserade. Då skulle jag rekommendera er att gå in på nätverket barnanpassad vård på hem, där finns allting. Mm. Och sen skulle jag också rekommendera er att gå in och titta på noba.se där vi håller på att ta fram en kunskapsbank som precis i dagarna är publicerad där det är stöd till personal just vad gäller NOBAB standard som ju är barnkonventionen i koncentrat för hälso- och sjukvård. Tack så jättemycket. Jag ska kolla, jag tror det har kommit in lite frågor till dig. Jag tror vi hinner med 1 eller 2. Så jag ska kolla här med Saga och Anneli. Har du kommit in några frågor till Ann? Ja, kom upp där lite snabbt. Men här har vi en fråga som... Jag har inte riktigt med. Nej, den handlar om hur arbetar ni med bemötande och delaktighet gentemot barn med funktionsnedsättning och barn som är i beroendeställning till assistenter eller föräldrar? Ja, det är alltid en jättesvår och utmanande fråga. Men vi måste använda oss av komplementära redskap, bildstöd, tack, olika former av kommunikationshjälpmedel och se och uppmana barnet eller de som är med barnet att ta med barnets kommunikationshjälpmedel. För det är ju inte självklart att sjukhuset har det. Har vi någon ytterligare fråga? Ja, vi kan ta en om kompetensutveckling. Hur har ni arbetat med det? Har ni riktat er till särskilda funktioner eller har ni kompetensutvecklat brett? Både och skulle jag vilja säga. Vi har ett nätverk av barnrättsombud med basen i barnsjukvården men nu har det börjat spridas även på hela sjukhuset. Och där för dem så arbetar vi med mer riktad kompetensutbildning. Vi har även en grundläggande introduktion för alla nyanställda och vi jobbar med detta kontinuerligt. Stående punkt på APT, vi gör barnrättsronder där vi går ut på avdelningarna med våra verksamhetschefer och lyssna av hur man arbetar med de här frågorna idag. Så på olika sätt. Ann, tack så otroligt mycket att du var med oss idag och att du tog dig tiden. Och jag säger hej då till dig för nu. Hej då! Ni är ju många som är med och lyssnar här idag. Vi har ju fått ta del av exempel både från Camilla och från Ann på hur de arbetar dagligen med att implementera artikel 12 på olika sätt. Vi är ju såklart också väldigt nyfikna på om ni har tips på bra exempel för arbete med barnets rätt till delaktighet. Hur ni själva arbetar eller någonting ni har hört om. Så vi tänkte nu att ni skulle gå in igen på www.menti.com
Och så använder ni samma kod som förut, 93704487. 93704487. Och medan ni gör det så tänkte vi också bara ta 3 minuter ungefär, en liten kort paus då ni har möjlighet att kanske hämta lite vatten och samtidigt kanske spara på den här frågan. Och sen ska vi strax få träffa vår nästa gäst. Så vi är tillbaka här 11.22 och under tiden så lägger vi på den här mentin och så har vi möjlighet att också svara på den. Vad har du för tips på bra exempel på arbete med barnets rätt till delaktighet? Så tillbaka 11.22. Varmt välkomna tillbaka till konferensen Barns rätt att komma till tals. En konferens med fokus att ge både praktisk och teoretisk ökad kunskap om förverkligande av artikel 12. Har ni precis loggat in så är mitt namn Hanna Gerdes. Jag har förmånen att vara dagens moderator. Vi har precis nu innan pausen lyssnat på Camilla Larsson som är demokratiutvecklare i Örnsköldsvik och Ann Elmqvist Frid som är enhetschef i Region Skåne. Och de har gett praktiska exempel på hur de jobbar inom sjukvården och i kommunen med att förverkliga artikel 12. Och nu har det blivit dags för nästa gäst. Och det är Maria Sköld. Maria arbetar som utredare och metodutvecklare vid Kompetenscenter Barn och Unga på Socialförvaltningen i Stockholms stad. Och nu kommer hon att dela lite erfarenheter om vad som kan hända när vuxna lämnar sin comfort zone och möter barn på deras egen planhalva. Så jag lämnar över till Maria. Kul att ha dig här. Stort tack. Precis, Maria Sköld heter jag och jobbar på Socialförvaltningen i Stockholms stad med stadsövergripande sociala frågor. Jag har tidigare jobbat som metodutvecklare i flera år och då på Norrmalm stadsdelsförvaltning, också en stadsdel i Stockholms stad. Och
det jag ska prata om idag är mer kopplat då till min tidigare roll som metodutvecklare. På bilden, jag vet inte om ni ser mina bilder här nu, där. På bilderna här så ser ni hur det ser ut i, eller hur det kan se ut när vi träffar barn inom socialtjänsten i Stockholms stad. Vi ser besöksrum som är inredda av barnrättsorganisationen Maskrosbarn. Men också på bordet här ligger exempel på de här spelen som jag ska berätta om. Och som jag då har tagit fram inom ramen för min roll som metodutvecklare i arbetet med både barn- och ungdomshandläggning. Först bara lite kort några utgångspunkter för arbetet med de här spelen. Dels är en utgångspunkt att barn, till skillnad från oss vuxna, så motiveras barn främst genom processen i samtalet och inte av själva samtalet. Eller själva syftet med samtalet, ska jag säga. Och därför blir det så viktigt att vi också jobbar med hur skapar vi ett samtalsklimat och en form för samtalet som motiverar barn att vara delaktiga. En annan utgångspunkt i arbetet har varit att barn vill träffa en människa när de möter socialtjänsten. Inte bara en utredare eller inte bara en myndighet. Och delar i det här har varit att tänka att barn vill få frågor, men de vill inte känna sig utfrågade. Och barn efterfrågar eller önskar en ömsesidighet i kontakten med sin socialsekreterare. Utgångspunkten har givetvis också varit barnkonventionens artikel 12. Hur kan vi inom socialtjänsten skapa förutsättningar för delaktighet och inflytande för barn? Och en evidensbaserad praktik. Det jag ska prata om idag och de här spelen är inte en evidensbaserad metod. Men däremot så bygger den på kunskapen om att relation och motivation är avgörande faktorer i ett förändringsarbete. Så ska vi stötta barn i ett förändringsarbete så behöver vi också hitta verktyg att skapa just eller bygga relation och skapa motivation hos barnen. Och på bilden här ser ni min dotter, Marta heter hon. Här är hon 5 år, idag är hon 16. Och att jag har med henne på bild är för att hon är väldigt central i arbetet med att ta fram de här spelen. Arbetet bygger på det jag kallar för en snegling på en annan verksamhet. När hon var 5 år så fick hon gå till logoped och jobba med sitt uttal av bokstaven R framförallt. Det var olika saker hon behövde träna på. Men det som var så speciellt i det här mötet med logopeden var att de spelade spel tillsammans och logopeden gjorde precis samma saker som Marta gjorde. Så när Marta skulle träna på att säga ros så fick logopeden också träna på att säga någonting som började på R. Och det där tyckte jag var så fascinerande, vad som hände i mötet mellan henne och logopeden. Hur fort hon blev trygg i rummet och så fort hon skapade en relation som gjorde att det var helt okej för henne som 5-åring att jag gick ut och satt i väntrummet under tiden hon träffade sin logoped. Och det där tänkte jag att i det här finns det någonting som vi behöver ta med oss till socialtjänsten. Men det var inte förrän min son var 5 år och också, nu är det 5 år senare, också gick till logoped. Och jag kunde se att det är ungefär samma sak. Ungefär samma behov ser jag hos honom. Så han uppfattar också att det här med att öva tillsammans, att spela ett spel tillsammans med logopeden motiverade i samtalet. Så med hjälp av mina barns, nu tänker jag barns expertis men i väldigt liten skala. Men jag tänkte att ska jag ta fram spel som kan vara användbara på socialtjänsten så behöver jag barns tips och idéer på hur det kan läggas upp. Och idén med spelen är ju just att möta barn på barnets arena. Att vi bjuder in till samtal där vi gör saker tillsammans med barnen som faktiskt tilltalar dem. Jag har utformat 3 olika spel. Dels är det ett brädspel med 3 olika frågenivåer. Det är, jag berättade för min dotter som då var 10 år att jag skulle önska att det var 3 olika frågenivåer så att det händer lite saker i spelet. Men jag vet inte riktigt hur jag ska benämna det. Och då sa hon så här, mamma menar du på ytanfrågor, under ytanfrågor och på djupetfrågor? Och då sa jag att absolut, det är precis det jag menar. Och det var begrepp som hon hade använt i skolan och kunde relatera till. Och det blir också användbart att det som blir möjligt för henne att relatera till kan vara mer möjligt för andra barn att relatera till än det jag själv kan tänka ut.
Vi tog också fram ett kalahaspel där det är 4 öppna temafrågor som barnen svarar på. Och ett fotbollsspel med avslutsfrågor som innebär att barnet får göra ett mål. Och har man gjort ett mål så får man ta upp ett kort och svara på en fråga eller avsluta en mening som är påbörjad på kortet. Och det som är gemensamt för alla de här 3 spelen, det är att barnet och socialsekreteraren, kanske föräldrar som är med och spelar tillsammans, alla är med och svarar på de här frågorna, så att det blir ett väldigt ömsesidigt och likvärdigt samtal. Vi har också tagit fram ett spel med frågor som handlar om LSS-handläggning, och då handlar det om uppföljning av LSS-insatser. Lite kort bara. Vi har ju ställt frågan till barn som har träffat oss och spelat inom socialtjänsten. Om de tycker att vi ska, hur det var att spela med oss, och om de tycker att vi ska spela spelet med andra barn. Och där är barnen tydliga med att de tycker att det här är ett bra sätt att mötas på inom socialtjänsten. Vi har också lämnat ut enkäter till barn. Jag vet inte om jag hinner med att läsa upp dem, men vi har lite exempel på svar från barn som uttrycker att ja, men det här med att träffas och spela spel är någonting som man har uppskattat. Jag tycker att ni ska spela fler spel när ni träffar barn, är en pojke här som säger, till exempel. Kollegor till mig, socialsekreterare och biståndshandläggare som har träffat barn, har också uttryckt att ja, men det här med att spela spel med barn blir ett sätt att kickstarta relationen. Det går mycket fortare. Eller att spel blir ett naturligt sätt att få till en konversation med barnet. Det kan också vara hjälpsamt för att få syn på samspelet mellan föräldrar och barn. Det väcker också frågor. Hur mycket kan jag berätta om mig själv? Där har vi lämnat lite av det jag kallar för vårt comfort zone och möter barnet på ett annat sätt än vi är vana vid. Hur mycket relation får jag ha och hur mycket ska jag berätta om mig själv? Men det man också lyft från socialsekreterarnas sida, det är att relation och inte bara motivation, och inte bara information ökar känslan för barnet. Så det vill jag avsluta med. Och tacka för mig. Tack så jättemycket, Maria. Det finns en sak som jag tänker att många säkert undrar. Eller jag undrar i alla fall det. Och det är hur får man tag på de här spelen? För jag tänker att nu har ju du visat väldigt konkreta metoder. Kan man få tag på dem någonstans? Eller hur ska man göra? Ja, det är en klurig fråga. Därför att de kräver en del pyssel. Ja. Så det kan jag säga. Det är verkligen så här, det laminerats och klippts i min. Vi har ju spridit de här spelen i hela Stockholms stad. En del arbete med att framställa dem. Ett stort intresse av att sprida dem, tänker jag. Men jag tänker att om man från annan kommun då, för jag tänker det är ju inte bara, folk lyssnar ju från hela Sverige idag. Om man sitter i en annan kommun och kanske vill ta del av de här spelen, kan man höra av sig till dig då? Går det att framställa dem? Hur gör man? Ja, men precis. Man får jättegärna höra av sig till mig. Och min mejladress ligger i bildspelet sen. Men jag vågar inte lova någonting. Men jag är öppen för förslag så om man kan hitta liksom lösningar för spridning på ett bra sätt. Ja. Det är någonting vi har tittat på i staden också. Så. Men ja. Finns det intresse så får man gärna höra av sig, så ska vi se Och din mejladress finns här också, så man kan efteråt om man vill kontakta henne. Jag tänker på det här med att olika metoder lämpar sig både för olika individer men också för olika tillfällen. Ja. Vad är viktigt att tänka på när man arbetar med den här formen av metoder, som till exempel spel? Är det något, jag tänker utifrån din profession, vad bör man tänka på? Dels så tänker jag att man behöver tänka på att det är samma spelregler som gäller som vanligt. Så det finns framställt till de här spelen också tydliga spelregler. Och spelar man spel så kan ju det vara ett sätt för barn att också lite grann glömma bort syftet med samtalet. Så att jag tänker att precis som i alla samtal så är det väldigt viktigt att barnet är väl informerat om syftet. Varför vi träffas, varför vi ställer de här frågorna. Och också vad kommer vi göra med det barnet berättar. Hur hanterar vi det? Och det förändras inte för att vi spelar ett spel. Så det tänker jag är en superviktig sak att tänka på. Sen tänker jag också att spelet i sig inte är viktigt, utan men om det inte är det för barnet. Så det kan ju komma upp, man kan spela och det kommer upp viktiga saker som barnet behöver få prata om, och då behöver vi lägga spelet åt sidan. Men det kan också komma upp viktiga saker som vi vill prata om, men barnet är inne i att spela ett spel.
Och då behöver vi ta ansvar för att komma ihåg det där och prata vidare om det när vi har spelat klart. Så att följa barnet. Ja, men det är bra, för du sätter fingret på en grej som jag funderade över när du berättade det här. Och det är ju det att om det för barnet är att spela ett spel, en viktig del är ju också återkoppling, vad som händer med den informationen efter. Absolut. Och då kanske man... Jag tänker, då kanske jag, om jag sitter och spelar ett spel och i 5 år, tänker att nu är ju spelet slut. Så hur gör man det här i praktiken? Liksom, så att det inte bara... För det är ju viktigt det du säger, att det då inte bara blir att man spelar ett spel. Hur ska man förhålla sig till det? Mm. Ja, men dels så tänker jag att det är just viktigt att vara tydlig med sammanhanget innan, att barnet vet att det kan vara så att vi pratar om saker som vi behöver prata vidare med mamma och pappa om eller med någon annan om. Mm. Också tänker jag rent, alltså att vara jättetydlig om det kommer fram något som man tycker att det här är superallvarligt eller superviktigt. Att man kanske faktiskt skriver upp så barnet ser att det här du sa nu, det är så viktigt, det får vi inte tappa bort. Vill du att vi pratar om det nu eller ska vi spela vidare och prata om det sen? Så har vi det här så vi kommer ihåg. Så att man är väldigt transparent. Mm. Det tänker jag generellt i samtal med barn. Men även när vi spelar spel. Jag tänkte höra, för jag tror det har kommit in någon fråga till dig här. För precis som vi sa innan, det går utmärkt att fortsätta att via menti.com ställa frågor till alla våra gäster. Och det är samma kod som förut, 93 70 44 87. Och Maria kommer snart också återkomma i den panel som kommer. Och ni kan då fortsätta att ställa frågor till henne. Men jag tänkte höra, har det kommit in någon fråga? Redan nu kanske? Du har varit inne lite på det, men ska de här spelen fungera alltså som ett komplement till barnsamtal? Är det så man ska förstå dem? Det tänker jag, att som ett komplement i samtal med barn, som ett sätt att skapa relation och att liksom möjliggöra samtal med barn. Sen har vi faktiskt också spelat spel med barn som har tystnat när vi inte har spelat, och då har det blivit det sättet vi har haft att mötas. Och det har varit barn som vi har haft svårt att nå på andra sätt. Men du kommer snart tillbaka i panelen, så jag vill säga tack till dig för nu. Ja, stort tack. Tack. Och nu har det blivit dags för vår sista gäst för dagen innan vi går vidare till en kort panel också. Och det är Shanti Ingenström som är barnrättsrådgivare på UNICEF. Och Shanti kommer berätta lite mer om UNICEFs arbete med artikel 12 och deras hackathon. Som så vitt jag vet i alla fall är det största i världen av sitt slag. Stämmer det, Shanti? Ja, men eller far jag nu med osanning när jag säger att det är störst i världen? Nej, men det gör du inte. Det var ett av de största. Men jag ska se här, jag som sa att jag kunde sätta igång det här bildspelet. Vi trycker på det där. Ja. Ska se. Perfekt. Toppen. Då lämnar jag över till dig. Ja, men vad bra. Ja, men jag heter Shanti och jag jobbar som barnrättsrådgivare på UNICEF. Jag brukar säga att jag har världens bästa jobb. Jag jobbar med barns delaktighet hela dagarna. Och vad innebär det då? Liksom? Jo, men det är att jag vill jobba för att barn ska få det bättre. Men det kan jag bara göra om jag jobbar med barn. Det är först när vi gör det tillsammans som vi kan få ett bra och hållbart samhälle. Jag vill börja med att berätta också att UNICEF, vi gör ett antal handböcker för att vi vill göra det lättare för er att använda er av barnkonventionen i praktiken. För nu äntligen har ju barnkonventionen blivit lag, så att jag hoppas att ni använder den dagligen i ert arbete. Men med hjälp av våra handböcker så kan ni få tips om hur man kan göra. Och den handboken som jag hade tänkt att berätta om idag är delaktighet. Och varför har vi gjort den då? Jo, men det är för att vi tycker att det är så centralt i allt barnrättsarbete att man lyssnar på barn och involverar dem. I den här handboken så har vi försökt samla både teori och praktik. För att vara ärlig, så ibland så är det ju faktiskt lite tråkigt, kan jag tycka, att läsa teori och att de är ganska svårförståeliga. Och ibland så är ju faktiskt praktiken lite väl flummig. Men jag skulle vilja att man liksom gifter ihop de här så att man förstår att man behöver använda varandra i det här. Och det är därför som vi har gjort den här. Vi vill liksom inspirera er hur ni kan jobba. Och jag kan säga det redan nu från början att jag brukar få en fråga om, men tar det inte tid då att involvera barn? Jo, det gör det. Det kommer att ta tid. Men jag lovar dig, det kommer bli så himla mycket bättre lösningar. För det som ni håller på med när ni inte tillfrågar barn eller lyssnar på barn, det skulle jag vilja påstå är rent resurslöseri faktiskt. Men jag ska
jag kan inte låta bli att prata om artikel 12 när jag pratar, för att det är min älsklingsartikel. Men det som jag vill säga är att oftast när man pratar om den så tappar man ett av benen. Jag brukar tänka att det är ett ben som handlar om att barn ska vara delaktiga. Men det här andra benet, det handlar om information. Och du måste hela tiden ge barn information. Även under ett samtal, påminna barnen om vad är det vi gör för någonting, så att de är med på tåget hela tiden. Och det är det som är artikel 12. Jag tänker också att ofta så är det att vi vuxna fyller i ganska mycket vad vi tror att barnen menar. Men våga fråga om du har förstått rätt eller inte. Och gissa inte själv. För oftast utgår man ifrån om man själv har barn eller om man har barn hemma. Försök att utgå ifrån den som sitter framför dig för att riktigt förstå på djupet och vara öppen med att du vet inte. Det är barnet som är expert. Och i handboken så använder vi också av Agenda 2030 för att göra kopplingar till barnkonventionen. Vi har varit inne innan på det här liksom, att jag tycker att delaktighet, det måste man jobba med barn redan från grunden och tidigt. För det handlar om det demokratiska fostrande. Vilket samhälle vill vi ha med? Och att man måste tänka på att det är en färskvara. Så vi måste hela tiden jobba med det här. Men det här kan ni läsa mer om i vår handbok. Jag ska gå in mer på de här olika metoderna som vi har på UNICEF. Och det är det vi försöker med den handboken också, att ge er som en verktygslåda. För det behöver ni faktiskt ha när ni ska ut och lyssna på barn. Så att ni har olika verktyg som ni kan använda er av. Man kan använda sig av öppna frågor, men också det här med mixade metoder. Idag så är det faktiskt en liten smygpremiär med ett av våra verktyg som vi nu ska lansera. Som är ett globalt verktyg som nu äntligen har kommit till Sverige. Så jag skulle vilja visa er en film där ni kan få veta lite mer om det här verktyget. Vuxna fattar inte hur vi har det och utgår bara ifrån sig själva. De vill vara schyssta men har inte alltid koll. Beslutsfattare och politiker tror sig veta vad barn och unga vill ha. Men de frågar inte. Och så blir det fel. Igen. Våra vuxna behöver hjälp. Därför finns nu U-Report. Ett globalt verktyg i Messenger och WhatsApp som tar reda på dina och andra ungdomars åsikter och sammanställer dem i lättillgänglig grafik som inte ens vuxna kan missförstå. U-Report gör det möjligt för miljontals ungdomar världen över att göra sin röst hörd i frågor som är viktiga för dem. För det har vi rätt till enligt barnkonventionen. Våra beslutsfattare, media och andra inflytelserika personer kommer alla ha tillgång till era svar så de kan sluta vuxengissa och faktiskt jobba för våra intressen. Registrera dig nu på sverige.ureport.in. Ja, men precis. Och det här verktyget, det riktar ju sig till alla barn här i Sverige som är mellan 13 och 17. Men om ni vill veta mer så kan ni höra av er till mig. Jag vill nu berätta om det här fantastiska hackathonet som vi har gjort. Vi gör olika hackathon, men det som jag vill berätta för er är det som vi gjorde för ett år sedan ungefär. Och det var ett globalt hackathon där vi hade barn från över 70 i olika länder där de fick hacka olika lösningar. Och jag som tant brukar tänka, vad är hackathon då? Jo, men det är ju grupparbete på nätet. Då kanske ni förstår lite bättre vad det är. Men i det här då så kan barnen teama upp om olika frågor som vi har bestämt. I det här hackathonet så hade vi bland annat, hur ska vi få stopp på våld mot barn? Eller hur ska barn kunna gå i skolan fast det är pandemi? Och tänk nu, det här är ett globalt hackathon. Så det var inte som i Sverige att barn har kunnat gå i skolan under pandemin. Men det som var så fantastiskt med det här hackathonet, det var det här att det var barn från olika länder som teamade upp. Vi hade lag där det fanns barn från Dubai och från Brasilien och från Filippinerna. Och de samarbetade. Jag blev lite nervös över alla tidszoner, men de hittade tid liksom för att kunna samarbeta. Och jag tror det handlade om för att de tyckte att det var relevant. För vi vuxna måste vara relevanta för att de ska vilja vara med oss. Och i det här hackathonet så kom det massa fantastiska lösningar. Många av de här lösningarna som kommer på hackathonen från ungdomar, det är oftast lösningar som vi vuxna har förkastat.
som kanske har varit liksom lite för enkla. Men också i ett hackathon så är det inte bara lösningen som jag tycker att man läser någonting av. Utan det är också när man får höra ungdomarna berätta om problemställningen och berätta vad det är de har för utmaningar i livet. Men sen också hur de kommer fram till sin lösning. Och just det här globala hackathonet, det var liksom, jag får gåshud när jag pratar om det. Det var rena FN att alla de här barnen samarbetade under intensivt i en helg. Så det skulle jag verkligen vilja rekommendera. Och om man vill så kan man titta i vår handbok också där det finns riktlinjer för hur man säkerställer att ett möte med barn eller med grupper blir så bra som möjligt. Och det här är barnrättskommittén som har skrivit de här. Och när ni läser dem och tittar på dem så är de ju ganska enkla. Det är liksom inte riktigt Einstein för att liksom klara av det här. I grunden så handlar det ju om bemötande. Precis som vi bemöter vuxna måste vi bemöta barn. Och det kan ni läsa mer om också i handboken. Men precis som jag sa, att det är först när vi tillsammans med barn kan göra det bättre för alla i samhället. Tack så jättemycket, Shanti. Jag tänkte fråga dig en sak. Jag vet att ni på UNICEF just nu samordnar en alternativrapport till barnrättskommittén. Och där arbetar ni aktivt inte bara med att vara röstbärare för barn, men att faktiskt involvera barn. Hur gör ni det? Kan inte du berätta lite? Är det med det här nya verktyget ni ska lansera nu? Eller hur kommer ni göra att involvera barn i själva rapporteringen? Ja, men precis. I själva alternativrapporteringen så kommer vi inte använda oss av U-report. Mm. Utan vi kommer använda oss av fokusgrupper. Och det är inte bara UNICEF som gör den här alternativrapporten. Utan vi samverkar med ett gäng olika organisationer. Och det är med hjälp av deras medlemmar som är barn som vi gör de här workshopen med. Mm. Jag tänker att det finns ju många praktiker som jobbar väldigt praktiskt. Vi har haft flera exempel idag. Och sen finns det mycket teoretisk kunskap. Men det finns ju en risk att det blir liksom silon och att man jobbar lite på varsin kant istället för tillsammans. Har du några råd där? Vad bör man göra? Vad har du för tankar? Nej, men, hur får man ihop det? Och det är lite det jag menar med också. Att man måste ha hjälp av varandra. För att man inte ska göra det ad hoc. Utan för att det liksom ska bli strukturerat så måste man ha metod. Man måste också hela tiden veta varför gör jag det här? Vad är syftet? Är det för att jag vill liksom ha lite barn och dekorera med barn? Eller är det för att vi faktiskt vill lära oss någonting? Och då menar jag på att vår handbok här då, den gifter ihop både liksom praktiken och teorin. Så att man förstår varför man lyssnar på barn. Varför jobbar vi med barn? Mm. Så handboken som sagt, vi har fått se den, vi har hört mycket om den. Den kan man få ta och använda sig av som ett konkret verktyg och lite hjälp på vägen. Jag tänkte höra, har vi fått in några frågor till Shanti? Mm. Vi har fått in flera frågor som handlar om U-report. Bland annat så undrar man om det är integritetsskyddat eller kan barnens IP-adress spåras? Sparar IT-företaget på data och använder det i egna eller andra syfte? Superbra fråga. Nej, det sparas inte. Och barnen är anonyma och de kommer att använda sig av WhatsApp och Messenger för att kunna anmäla sig på det här. Och de kommer att få frågorna via det också. Så det är anonymt. Någon ytterligare fråga? Så vi kan ta den här. Hur kan vi använda Hackathon eller U-report eller annan metod för att nå ensamkommande barn, särskilt de som avviker? Alltså hackathon kan du ju använda till alla olika möjliga barngrupper. Det är mer att du måste förstå hur du ska göra hackathonet och också det här som jag sa tidigare, att det är viktigt att du ger information till de som är med, oavsett om det är ensamkommande eller inte, men att du ger information hela tiden om vad är syftet, vad kommer vi att göra med det som du har lämnat till oss. Men det här är en metod som funkar med att antingen vara i samma rum där du sitter med olika datorer eller med fördel att du kan sitta på olika platser. Och ibland så har vi märkt att det nästan är skönare för ungdomarna att stänga av kameran och få lov att sitta och prata och samarbeta fritt. Jag tänkte fråga dig en annan sak. En del som jag tycker i alla fall att man ofta missar när det gäller artikel 12, det är ju liksom själva återkopplingen. Alltså det är nästan som att liksom man ska tanka av barnåsikter, men sen så liksom bevärdig man inte med att sen berätta vad som händer och faktiskt följa upp. Och då tänkte jag fråga dig om det, för jag vet att i ert hackathon så kom det fram väldigt mycket kloka slutsatser, mycket förslag också. Det här var under coronapandemin, så att det var mycket förslag på hur man ska hantera corona. Jag tänker att även när det gäller alternativrapporteringen så kommer
kommer det komma fram väldigt mycket kloka tankar. Hur tänker ni arbeta med den delen, så att säga? Har ni några tankar? Har ni några metoder? Hur gör ni för att säkerställa liksom hela processen hela vägen? Ja, men och så är det ju alltid när man pratar, att man inte kan ta med allt. Mm. Så där måste man göra en värdering huruvida vissa röster kan vara med och vissa förslag kan vara med eller inte. Och det är vi också öppna med för barnen. För att som det är nu så är det ju liksom pendeln att det är vuxna som bestämmer allt. Vi vill ju inte att pendeln ska bli att det är barn som bestämmer allt, utan det är just den här mitt emellan tillsammans. Så det försöker vi säkerställa. Likaväl som att det, om det bara är ett barn som säger en lösning, så är den lika viktig även om det skulle vara 10 barn som säger samma lösning. Så det är hela tiden att man liksom måste göra en typ av värdering. Men vi kommer ju även att kolla med andra barn så att barnen är med även när vi sen ska analysera. Och det tycker jag är viktigt. Att man tänker barnen hela vägen. Men jag tänker också, följa ni upp och berätta vad som faktiskt händer? Jag tänker, eftersom det är så många olika delar, så till exempel alla de här kloka förslagen som kom fram, har ni följt upp och berättat om det är några ni har kunnat förverkliga, andra kanske man inte kan göra så mycket med? Ja, men precis. Ja, men absolut. Och det är just det här efterarbetet som är så himla viktigt. Mm. Och ni som har varit med i hackathons vet ju om att det kommer så himla mycket idéer. Och det här kan ju ta lång tid innan det blir verklighet. Och likadant när det gäller politisk påverkan. Man kan ju jobba liksom hur många år som helst, men precis som du säger, man måste ju återkoppla hela tiden. Men framförallt att vara tydlig med det från början, så att de förstår. Och jag tycker de barn som jag pratar med förstår det här, att vi kommer inte kunna hjälpa dig, utan det, de lösningarna du kommer kan förhoppningsvis hjälpa andra i framtiden. Tack så jättemycket, Shanti. Jag tänkte be dig att stå kvar. Ja. Och så tänkte jag välkomna tillbaka några av våra tidigare gäster. Camilla och Maria är på plats. Och så ska vi se om Ann också fortfarande är med oss via länk. Jajamän. Ja, vad bra. Fantastiskt. Jag tänkte börja med att ställa en fråga till er. Eller jag tänkte ställa några frågor till er. Och sen så vet jag att det också har kommit in mycket frågor. Jag vill också uppmuntra, fortsätt gärna att skicka in frågor. Och det gör ni precis som ni gjorde förut. Det vill säga www.menti.com. Och så är det samma kod som förut. Och det är 9370-4487. 9370-4487. Och är det så att ni vill rikta frågan till någon specifik person, så skriv det. För annars så är det då en fråga till alla, tänker jag. Jag har funderat mycket de senaste, inte minst 2 åren, kring en sak som Frida lyfte. Och det är den här utmaningen kring hur vi balanserar att barn inte ska användas som dekoration, som symbol. Men samtidigt inte heller skyddas från samtal om sina egna rättigheter. För ibland så tenderar vi att slå väldigt hårt åt ena eller andra hållet. Att vi är så rädda, eller jag har i alla fall upplevt det, att vi är så himla rädda för att inte det ska bli just dekorativt och symboliskt, att vi faktiskt exkluderar totalt. Alltså att vi implementerar inte artikel 12 överhuvudtaget. Vi har massor med samtal om barnets rättigheter bland vuxna, helt enkelt. Och jag tycker att Frida var ju också väldigt tydlig med den delen. Hur tänker ni där? Jag tänker, ni är ju experter, ni jobbar med varje dag. Vad har ni för tankar kring den här balansgången? Funderar ni själva på det ibland? Jag kanske ska säga vem jag riktar det till som jag nu också. Ni får gärna säga om någon känner sig manad att börja. Och jag tycker det hänger ihop med den frågan som jag brukar få. Liksom, att vuxna ofta är så himla rädda för hur man ska göra. Men precis som du säger, ibland blir det ju fel också. Att man verkligen exkluderar och inte pratar med dem alls. Men mitt medskick är att det är väldigt få barn som tycker att de blir frågade för mycket. Utan att man, vi måste liksom, det här är ett nytt sätt. Liksom. Vi måste ändra synen på barn och se dem som experter. Och våga lita på det. Våga luta oss tillbaka och lita på att barnen är experter. Vad tänker ni? Vad är det? Jag tänker så här, vikten av att vara tydlig med varför vi tar barn och unga i anspråk. Att man har tydligt gjort det innan. Syftet är det här. Och det kan ju vara så att man faktiskt någon gång att veta om att det handlar om en dekoration. Mm. Att man då också kan vara tydlig med att tala om det. Och då, att man också möjliggör för en unga att välja, då vill inte jag vara med. Mm. Eller jag vill vara med, för det är viktigt ändå att jag får säga så. Så jag tänker att det här med tydligheten, att man faktiskt talar om att det är det här vi vet och det är det här vi ska göra nu. Vill du vara med på det? Mm.
Har du en tanke? Ja, nej, men jag tänker att det är också viktigt att liksom ringa in vad är det som det blir möjligt för barn att tycka till om. Mm. Så att vi är tydliga med syftet. Så. Och det kanske är, det kanske är så att vi kommer inte kunna förändra hela, i mitt fall hela socialtjänsten. Men man kan tycka till om specifika frågor. Att det blir också viktigt liksom, i kommunikationen till barnen. Det har ju med informationsdelen att göra. Mm. Sen tänker jag, tror att vi har att vi är lite rädda för att göra fel och att det finns en risk att det ställer sig i vägen. Så att jag tror att vi måste också vara snälla mot oss själva. Så ska vi in bryta ny mark så måste vi också våga göra det och tänka att nej, men det kanske inte är till exempel ett helt representativt urval. Det är ju en sådär, vilka är det som anmäler sig till en fokusgrupp till exempel. Mm. Men att tänka att barns röst har ett värde just för att de är experter på att vara barn. De är inte experter på att vara alla barn, men de har en kunskap om att vara barn som vi kanske som vuxna inte har. Och det är i sig ett värde. Mm. Mm. Vad tänker du? Jag tänkte säga att det här är ju det svåra med så här hybridlösningar, apropå fantastiska hybridmetoder, men jag får inte glömma bort dig här också som är med digitalt. Har du någon tanke? Det är bra. Jag väntar på att du bjuder in mig. min erfarenhet är att barn och unga gärna vill vara delaktiga och bli tillfrågade, men utmaningen för oss är ju huret. Och det som ni nämnde tidigare, att verkligen det är tydligt liksom, vad har de möjlighet att påverka och vad kan vi göra av det de lyfter fram. Det är inte alls säkert att vi kan göra det som de lyfter, men vi kanske kan göra lite av det de lyfter. Men metoderna måste vi finlira på och hela tiden leta nya sätt och inte sätta oss bekvämt med för hög svansföring heller. Jag har en annan tanke eller fråga egentligen till er. Och jag tänker att det kanske blir lite olika eftersom ni arbetar inom så disparata verksamheter. Men jag tänker på det här med barnets rätt att uttrycka sin åsikt fritt. Alltså att det fortfarande är en rättighet och inte en skyldighet. Det är ju en sak om man till exempel, jag tänker det digitala verktyget du nämnde, Shanti. Där kan man ju anmäla sig frivilligt. Jag tänker att du arbetar ibland i situationer, Maria, säkert där frivilligheten kanske ser annorlunda ut. För där man kanske befinner sig i en viss situation eller man ska vara med i ett samtal i olika situationer. Och jag tänkte fråga kring det. Hur gör man då praktiskt? Alltså om man tänker på liksom själva artikeln, man ska uttrycka sin åsikt utan påtryckning, välja om man vill utöva sin rätt eller inte. Barnet får inte manipuleras, inte utsättas för otillbörlig påverkan. Hur gör man det här i praktiken? Att det verkligen innebär den av fritt? Har ni några tankar där? För jag tänker att jag förstår att det skiljer sig enormt mycket om man jobbar inom hälso- och sjukvård och socialtjänst eller om man gör till exempel, alltså om man gör fokusgrupper där man anmäler sig frivilligt eller som hos er unga mentorer där man anmäler sig också frivilligt. Men jag tänker, har ni några tankar kring det där? Reflekterar ni över det med fritt? Ja, vill du börja? Ja. Jag tänker en sak som är jätteviktig, det är det här att jobba med unga, alltså möjliggöra, frigöra ungas resurser. Mm. Så att faktiskt kunna ta beslutet att fritt kunna delta. Jag tänker att det kan vara enklare att då ta plats och att ta det här beslutet själv om man har tränat sin att faktiskt veta att jag har de här resurserna, min röst är viktig och det jag har att säga har någon betydelse. Så jag tror att det är en viktig sak att jobba med liksom, runt omkring vardagsmässigt hela tiden, att vi alla vuxna i barns ungas närhet har det uppdraget att hela tiden jobba med att frigöra deras resurser till att faktiskt kunna göra sin röst hörd. Och då tänker jag att det är lättare att kliva in fritt eller att välja att delta. Om jag faktiskt tror på mig själv och att min röst är viktig. Och det är en väldigt viktig poäng, för det handlar ju om att liksom den strukturella ojämlikheten som finns. Att ordet fritt betyder ju väldigt olika för olika personer beroende på vilken frihet man haft från början. Så att säga. Vad tänker du, Maria? Men jag tänker, det är en stor fråga och jag tänker att men det är verkligen så barn har rätt att komma till tals. De är inte skyldiga att göra det. Men vi är däremot skyldiga inom socialtjänsten att skapa alla förutsättningar, alla tänkbara förutsättningar vi kan för att hjälpa barn att komma till tals. Och där handlar det ju om allt från information inför ett möte, under ett möte, vetskap om vad som ska hända efter ett möte eller vad som händer med det jag har berättat. Det handlar om möjlighet att ta med sig en stödperson i möte, att ha med sig en förälder och att inte ha med sig en förälder när man träffar socialtjänsten. Så att
det är liksom en bred fråga. Det är många olika delar vi behöver arbeta med för att skapa liksom möjlighet för barn att komma till tals. Får jag bara fråga en sak till? För att jag tänkte på, Marie var inne på det förut, men apropå det här med att juridiken ibland kan sätta hinder för vad man kan och kan inte göra. Mm. Upplever man det mycket, tänker jag, i socialtjänsten? Hur tänker du där? Har du känt ibland att liksom juridiken snarare blir som en bromskloss än en möjlighet? Ja. Så kan det vara, men inom ramen för en utredning har vi möjlighet att träffa barn. Barn i alla åldrar. Och sen vill vi ju ändå, alltså det här, att ha rätt att komma till tals handlar ju inte bara om att man får enligt lag, utan det handlar ju också om hur blir det för mamma eller pappa om jag berättar det här. Och det är svårare att hantera liksom, som en juridisk fråga, utan det handlar ju mycket om att ge barnet stöd på vägen i, att liksom, ta hand om det barnet berättar på ett sätt som gör att det blir tryggt. Att återkoppla till föräldrar på ett sätt där barnet också får vara med och tycka och tänka kring hur pratar vi med mamma eller pappa om det här som du har berättat för oss till exempel. Jag skulle vilja lägga till där också. Jag tänker det handlar om också att man behöver barnanpassa sättet hur man pratar med barn. Men också det här som jag sa innan, att hela tiden ge information. Så att de också förstår vad det handlar om, vad är det som förväntas. Men också att du har rätt att inte behöva säga något om du inte vill. Och det där är jätteintressant, för det var ju en av de väl stora brister man kanske kartlade i liksom barnkonventionsutredningen förut, eller barnrättighetsutredningen. Och jag tycker det är rätt intressant, för att man får ju hoppas att vi har kommit en bit på vägen sedan dess, men just att skydda i, den är ju väldigt central. Har du, Ann, nu kommer du här sist igen, och jag ber om ursäkt för det. Vad tänker du? Nej, jag tänker att det här handlar ju väldigt mycket om att vi som är vuxna och som efterfrågar barns och ungas åsikter och bjuder in till delaktighet, vi måste ju ha en fördjupa vår kompetens hela tiden för att kunna skapa trygghet och skapa använda metoder där det här möjliggörs. Och inte minst att bli bättre på att lyssna på de barnen som har kognitiva svårigheter, som inte så lätt kommer till tals och som väldigt lätt försvinner i grupper av andra som är mer försigkomna och verbala och som väldigt lätt kliver fram resursstarka och även har resursstarka föräldrar. Så där tycker jag vi är inte så bra på det. Jag tänkte ställa en till fråga till dig faktiskt, Ann. Och jag vet inte, du får säga till om du känner att du kan svara på det, men jag tänker lite på det här med hur man dokumenterar på ett sakligt och rättvisande sätt barnets egna tankar och hur vi sen kan använda det i olika former av beslut. Just det, jag ska titta i kameran, blir jag påmind här, och inte på Ann. Man vill gärna titta på den man pratar med, men det är kameran såklart jag ska titta i. För det jag tänker på är inte minst i domstolar. Alltså där har man ju kunnat se under lång tid att när det gäller i synnerhet småbarns tankar, åsikter, berättelser, så väger det rätt lätt när det gäller bevisvärdering. Och det har ofta att göra med liksom hur dokumentationen har sett ut, vilka frågor man har ställt, så att säga. Finns det liksom tillräcklig utbildning och kompetens kring det här? Hur man ska föra den här typen av samtal för att det också ska hålla i beslut och vid behov också i bevisvärdering inom hälso- och sjukvården och kanske socialtjänsten också? Vad tänker du? Jag kan säga att det här är inte mitt största kompetensområde. Nej. Men vi har till exempel diskuterat det här när vi vill få in i journalsystemet att barnet har erbjudits eller till ett eget samtal, enskilt samtal. Och hur vidare och på vilket sätt vi ska dokumentera detta. Och vi håller på att diskutera detta och är inte färdiga. Vi har så far landat i att man kryssar i att ja, barnet har erbjudits. Ja, ett samtal har genomförts. Barnet har avbytt. Där ligger vi just nu, för det är svårt. Okej. Okay. Har du någon tanke där, Maria? Eller? Vi kanske ska släppa in lite, ja. lite frågor också. Jag tänkte höra nu med Saga och Anneli. Har du kommit in några frågor kanske här till Palena Lund också? Ja, det fortsätter ramla in frågor här som vi försöker sortera och plocka ut här. Men jag kan ta den här som verkar rikta sig till er alla. Och det är, vilka är era bästa tips till oss som i vår verksamhet inte träffar barn direkt att låta barn komma till tals? Väldigt bra fråga. Till oss som inte träffar barn direkt, och det är ju många verksamheter där man kanske tänker att jag träffar inte barn direkt. Besluten jag fattar kanske direkt eller indirekt berör barn. Vad är bästa tipsen? Och nu tänker jag att nu börjar jag med dig, Ann.
så att du kommer sist igen. Ja, jag tänker att många verksamheter träffar barn indirekt. Och många, om vi tänker vuxensjukvården, om vi nu pratar hälso- och sjukvård, så har de ju barn som anhöriga till vuxna. Att tänka vilka barn passerar i vår verksamhet eller vilka barn är indirekta liksom, medspelare i det vi gör. Och att vända sig då till de barnen. Det får ju vara verksamhet klura på hur man ska göra och använda sig av de som har då de kanaler där kontakterna finns. Vad har ni för goda tips och råd? Någon som vill börja, Shanti? Nej, men jag tänker lite det som du var inne på också, att allt man jobbar med, det påverkar ju ändå barn antingen direkt eller indirekt. Så man måste liksom, ibland får jag för mig att vi tror att barn bor som i ett parallellsamhälle och att de inte bor i samma samhälle som vi gör. Men de använder ju faktiskt samma gator och bussar och liksom som oss andra. Och det är någonting som vi försöker uppmärksamma. Vi ska inte bara tänka att barn är i skolan eller att barn bara är inom socialtjänsten, utan barn finns överallt. Och då måste vi försöka nå dem på något sätt. Så det behöver man liksom klura på. Ja, men jag bär liksom ofta med mig att många barn när de har blivit vuxna beskriver att liksom, jag hade det så här under min uppväxt men det var ingen som pratade med mig om det. Och där tänker jag att vi alla som träffar barn direkt eller indirekt har ett ansvar för att barn som lever i utsatta situationer idag inte har den berättelsen i vuxen ålder så, om sin barndom. Och där tänker jag att vi behöver ta ett ansvar alla tillsammans. Så det kan ju handla om att mer uppmärksamma vem som behöver prata med barnet. Men det är också så att för många barn är det ett hjälp att förstå sitt sammanhang, att också få träffa den som träffar den vuxna, som träffar föräldern. Så att jag tror att vi inte ska vara rädda för att träffa barn direkt, även om vi i huvudsak träffar deras föräldrar eller träffar dem indirekt. Du får några slutliga kloka ord, Camilla. Ja, jag tänker att delvis mod. Men sen också ha kunskap om vad finns det för... jag tänker att vi har ju många som anlitar advisory board, men det här kanske inte är någon ungdomsfråga. Så. Mm. Men att vi inte själva värderar om det är en barn- eller ungdomsfråga, utan vi låter barn och unga själva avgöra om det här är en fråga som berör dem. Så att vi har ju ett energibolag som liksom ständigt, de har kört bredbandsdragning och grejer och sån infrastruktursutveckling som har varit jätteviktig. Både för de ungdomar som har deltagit men också de som har tagit emot det här liksom, och fått ett annat perspektiv på ja, men det här måste vi ju tänka på för framtiden när vi tänker det här. Och då kanske man inte tänker så att ja, men, prata bredband och de delarna kanske man inte gör. Eller energifrågorna med 13-åringar. Mm. Men det gjorde de det? Ja, precis. Ja, de gjorde det. Ja, de har haft stående flera år så, här, så att de kommer tillbaka för de tycker att det är så viktigt att få träffa de här unga. Så jag tänker så här att inte vi vuxna värderar vad som är en barn- och ungdomsfråga utan vi faktiskt låter ungdomar vara med och just det. Och ha modet. Går vi tillbaka till det Jonas sa i början. Undvik confirmation bias. Jag vill tacka så jättemycket. Tack Shanti, tack Maria, tack Camilla. Och stort tack till dig också Ann som är med oss digitalt för att ni var med oss här idag. Och nu har det blivit snart dags att avrunda. Men innan vi gör det så skulle jag börja allra först med att vilja visa er era egna tankar och svar om olika sätt att göra barn delaktiga. För vi ställde ju den frågan förut via Menti till er. Och så ska vi se om den alldeles strax ska komma upp. Ska vi se, för att vi bläddra lite fram och tillbaka. Det var mycket svar här som kom in för en liten stund sen, lite tidigare, när vi ställde den precis, den korta pausen. Och där kom det jättemycket. Ni skriver barnråd. Nu ska jag säga, det är tips för bra exempel på arbete med barns rätt till delaktighet. Bildstöd, barnråd, lyssna, enskilda barnsamtal. Som ni ser, det är liten text, men det här är bra. Vi kommer skicka med det här sen som bilder så ni kommer kunna följa med. För jag tänker att det kan vara viktigt och det kan komma fram också mycket enskilda exempel i det här. Där ni har delat med varandra som kan vara värda att ta del av. Det har varit en fullspäckad förmiddag. Ni är många som har deltagit. Jag skulle vilja avsluta med att läsa ett citat från Rädda Barnens stora enkät Ung Röst. Sist den genomfördes var 2014 och då fick 25 000 barn dela sina perspektiv på just delaktighet.
Och i början av nästa år så har jag läst att de släpper en ny liknande undersökning. Och denna gång så är det 28 000 barn som ska få möjlighet att dela sina tankar. Eller som har fått möjlighet. Men det citat som fastnade för mig, det var väldigt rakt på sak och väldigt tydligt. Vi har röster. Vi vill bli hörda. Ni har öron. Ni borde lyssna. Och jag skulle vilja avsluta med den. Och en sista fråga till er. Via Menti helt enkelt, som vi tänker att vi lägger på här. Som ni kan, vi kommer avsluta med den. Och det är det något särskilt som du tar med dig från idag? Vi har fått många konkreta, kloka exempel. Vi har fått lyssna på flera talare. Så är det någonting särskilt, någon fundering, någon reflektion som har fastnat, så dela den gärna med oss via www.menti.com och använd koden 9370-4487. 9370-4487. Och med det så säger jag tack, stort hej då för idag och på återseende helt enkelt.